Livesändning med Vinos. Jag har världens bästa sällskap med mig idag igen. Madeleine Stenbrett. Master of Wine. Mm. Alltså, du har ju varit med ett par gånger nu, men jag tror att vi kan ha några nya tittare. Ja, kanske. Kan du inte bara en kortis, vad är man när man är Master of Wine? Förutom att vara vinguru. Nej, men alltså, Master of Wine, det låter ju lite sådär. Master låter lite professorlikt och lite tråkigt och dammigt kanske, men det är inte det. Men det betyder ungefär, det är vinvärldens, om man kan säga, den högsta titeln man kan ha i vinvärlden. Och sen är det ju så att man är väldigt duktig på väldigt mycket, men man är också djup på väldigt mycket. Så det handlar ju, för att bli Master Wine så måste man ha väldigt bra koll på viticulture, som handlar ju om att odla vin. Och sen måste man ha väldigt bra koll på hur man gör vin. Olika stilar. Sen ska man ha väldigt bra koll på business of wine, som är ju allt som handlar om att egentligen flaskan ska ut på hyllan. Mm. Den ska från vinbonden ut till hyllan och sen ska den säljas på olika marknader. Så att det är ju också väldigt viktigt med att ha affärsinne för det hela. Och sen finns det en annan del som heter contemporary issue, som är allting som handlar om, alltså det kan vara allt om organic eller biodynamics eller om man säger sustainability, korkar, skruvkorkar. Allting som är aktuella topics idag. Mm. Så att det gäller att ha, man ska liksom vara på tå på alla områden på egentligen. Allting, liksom. Man ska kunna allt helt enkelt. Ja. Sen allt är det inte allt som stannar alltid. Om man tänker sig, jag blev Master of Wine 2008. Mm. Och det handlar ju om att vara på tå då, för examen är en hel vecka. Så man sitter en hel vecka och gör alla de här delarna. Så det är inte så att man kan tenta av och gå vidare så där nästa år och göra det här och det här. Utan allting ska ske på en och samma vecka. Sen är det ju så att efter det sen, om man nu tänker 2008 när jag blev klar, det är 12 år sedan. Så har ju jag jobbat med väldigt mycket andra saker som gör att jag blir starkare på vissa områden och kanske tappar lite på andra områden. Mm. Så att det går ju inte alltid kanske att vara världsbäst på allt. Men när man har liksom grunderna i sig så är det så mycket lättare att liksom, ja, så är det köpt också. Absolut. Men du har ju verkligen, är ju känd för att verkligen fokusera på de här områdena som Sydafrika. Vi har Sydamerika, södra halvklotet. Får man säga nya världen om Sydafrika? Jag vill inte säga det om Sydafrika. Jag känner så här, Sydamerika till exempel, de har ju odlat vin sedan 1551 typ. Ja. Och då är det så här, vadå gamla världen, nya världen? Ja. Men det är väl egentligen det här att det kanske handlar om att de har börjat senare. För jag menar, romarna höll ju på för 2000 år sedan och odlade vin. Så att det är klart att det är ju 1500 år emellan. Det är ändå ganska stor skillnad. Ja, och Sydafrika har ju också odlat vin i 350-360 år. Och Nya Zeeland är väl egentligen det yngsta av de här länderna. För de har ju inte hållit på riktigt alls på samma sätt. Så det var egentligen 70-80-talet som det började hända på Nya Zeeland. Så de är egentligen den yngsta lilla nationen vi har. Så de på, får vi kalla Nya Zeeland? Jag tror det. Ja. Vad häftigt. Ja. Mm. Men Nya Zeeland, det står ju mig också väldigt varmt om hjärtat. Ja. Så det är så otroligt roligt att vi får prata om det. Mm. Jag var ju rest runt där förra året i 17 dagar tror jag. Bilade, vi landade i Christchurch. Bilade ner till Central Otago och sen upp igen och över färjan och sen upp och flög hem från Auckland. Mm. Så jag har i alla fall sett en del, men du har ju varit där en hel del. Ja, min första resa dit var faktiskt när jag reste med ryggsäck när jag var typ 20-21 år. Alltså några år sedan. Så då gjorde jag, det var igår. Så då gjorde jag nästan 2 månader på Nya Zeeland och verkligen ville se allt upp. Ja, det var ju helt fantastiskt. Mm. Vilket land, vilket otroligt land. Och hur stor skillnad det är egentligen mellan att vara uppe i norr och nere i söder. För man har ju allting, man har ju tropiska beacher uppe i norr och man har regnskog. Och sen har man varma källor någonstans på mitten. Och sen så har man alplandskapen i söder och de här fjordarna. Och bara det här att det är alltid så spännande att åka långt bort. Och det går inte att komma längre bort egentligen i Nya Zeeland. Det är så långt bort så att kör man in en norr genom jordklotet så är man exakt på andra sidan. Mm. Det går liksom inte att komma längre bort. Så att det är 24 timmar i luften om man nu tänker. Om man åker från London så är det 12 timmar till Los Angeles och så är det 12 timmar till
till Auckland. Så att det är längre bort än så kommer man inte. Det jag minns att jag verkligen så här, slog mig så hårt om det här varierande landskapet. Det är ju verkligen att man kör igenom. Jag kommer ihåg när vi körde från Christchurch och ner till Central Otago. Hur man liksom kör igenom olika, ja men man kör igenom det tropiska och sen upp i typ nästan öken, men inte riktigt så, men verkligen absolut. Berglandskapet. Hur, alltså den variationen de har. Vi ska prata lite om det. Jag tänkte jag slänga in där också med de här resorna som jag gjort efteråt som var mycket mer vinfokuserade. Och då var det alltså 2013 fick jag förfrågan att komma till Nya Zeeland och göra en jury en vecka. Att vara den internationella jurymedlemmen. De valde en. Och det blev jag. Så jag fick vara med och vara jurymedlem bland bara, om man säger, lokala nyzeeländska vinmakare. Mm. Så jag var the international palate. Som skulle på något sätt vara med och balansera de här besluten om vilka viner som får guldmedalj och silvermedalj och så vidare. Så att det var ju helt fantastiskt. Men innan där, för då ville jag vara uppdaterad. Så då gjorde jag 2 veckor där jag reste runt från... Jag var i stort sett i alla regioner utom Nelson tror jag var den enda platsen jag inte var på. Mm. Och annars var jag överallt, så det var ett jätteintensivt schema. Men jag kände så här, ska jag sitta och vara international palate bland proffsvinmakare från, om man säger som är lokala specialister, då måste jag vara uppdaterad på hur deras vinstilar ser ut idag. Så att det var fantastiskt. Sen har det faktiskt varit 2 turer till efter det. Så mycket juryjobb och jag skulle egentligen vara där i februari nu som kommer. Men för att det är var fjärde år är det, så har de en Pinot Noir-konferens. Just där det kommer folk från hela världen. Så att det är 600-700 människor som sitter i publiken. Och då hade jag ju fått uppdraget att välja en Pinot Noir någonstans ifrån som inte är från Nya Zeeland. Ja. Som jag skulle då prata för 600-700 personer om det här vinet. Men nu sköt de det till 2022. Så då vill du inte avslöja vilket vin det var? Nej! Precis. Om det är 2022. Ja, jag har fått tålamodet helt år till. Ja, vi har i alla fall ganska många med oss. Det är jätteroligt. Ja, 141 enheter ser jag. Jag ställer frågan som vanligt. Hur många är ni som tittar? Vart är ni någonstans? Och har ni köpt några av vinerna vi ska prata om idag också? Det tycker jag är väldigt intressant. Vi har många viner idag. Vi har så himla mycket vin. Vi blir mer och mer ambitiösa för varje gång, tror jag. Vi hade 8 första gången och sen hade vi typ 12 eller så här sist. Jag tror vi är nog där någonstans idag också. Vi har inte vågat räkna än här. Vi har inte vågat räkna. Nej. Vi har knappt vågat prova heller. Nej. Men Nya Zeeland, ska jag ta fram en liten karta här så vi kan... Du får prata igenom lite snabbt. Jag lägger den på mig. Så. Yes. Så. Men du som försvinner där. Jag försvinner. Ja. Så börjar man, vi kommer ju ha, om man tänker så här Northland, det som ligger längst upp i norr där. Det är ju sånt där område där man tänker, men där odlas det väl ingen vin. Mm. Men alltså där låg mer än 50% av produktionen på typ 80-talet. Så det var jättestor produktion. Massor med cabernet till exempel där uppe. Idag hittar man egentligen ingenting. Men vi kommer att ha ett vin idag. Om man tittar på vänstersidan där på Nordön, på västra den här smala strängen som går upp där, så står det Cumeo och så står det Auckland. Och vi kommer faktiskt ha med ett vin från Cumeo. Som är en Chardonnay som jag skulle säga att den har i många, många provningar runt om i världen faktiskt vunnit över de bästa borgonjerna. Mm. Det är rätt häftigt. Och det är en vinmakare som, superduktig kille som heter Michael Brykovich som är faktiskt Master Wine. Och var Nya Zeelands första Master Wine också. Som gör det vinet. Så det kommer vara en highlight idag. Mm. Verkligen. För det vi, om man ser kusten söderut. Jag flyttar lite på dig hit. Ja, då ser de dig. Ja, så, titta. Okej. Okay. Gisburn står det där. Mm. På östsidan. Och där kanske man inte hör så himla mycket om Gisburn. Men det är rätt så stor. Ett område som är ganska bördigt. Och man får väldigt mycket fina Chardonnay-viner därifrån också. Och jag skulle säga att där kommer också basen till väldigt många mousserande viner kommer därifrån. Så att de har mycket Chardonnay, mycket, mycket sodigt, lite bördigare, generösare. Så att frukten blir ju inte så där mager och slim utan det blir lite mer kanske tropiska toner. Men det är ett område som man väldigt sällan ser på etiketterna faktiskt. Och sen om man kommer en liten bit längre söderut innan vi tar oss över till Sydön så står det Wairarapa. Och där finns det ett litet område som heter Martinborough. Mm. Och de är jätteduktiga på Pinot Noir.
Och de är väl egentligen de som har de äldsta planteringarna utav Pinot Noir. Och de är... När jag gjorde min första sån här aha-upplevelseprovning på Pinot Noir från Nya Zeeland. Det var 2002 sittande i London på en blindprovning för att då träna upp mig själv till att klara av att bli Master of Wine. Så fick jag en Pinot Noir ifrån just Martinborough. Och den var, det var så häftigt. Det var så bra. Och alla var i Bourgogne på riktigt toppnivå. Ja. Det var min första aha-upplevelse när jag insåg, okej, det finns ett land någonstans där ute som faktiskt har sån potential att kunna faktiskt briljera med Pinot på det sättet. Mm. Så det är väl egentligen, där är de också duktiga på Chardonnay. Men jag skulle säga att Pinot är lite kingdom i området Martinborough. Mm. Sen ska vi väl ta oss ner på sydön och det är väl egentligen där vi har flest viner med oss idag. Ja. Marlborough, superkänt. Alltså alla har ju hört talas om Marlborough Sauvignon Blanc på något sätt. Ja. Och det är väl så att de största exporten från Nya Zeeland kommer också ifrån Marlborough. Så att egentligen, ibland blir det så här att Marlborough kanske är lite förkänt. Att det blir så, man blir så känd så man blir ointressant. Och det är väl lite synd, för Marlborough har ju stor volymproduktion på Sauvignon Blanc som inte kanske alltid är de roligaste vinerna som kommer från Nya Zeeland. Och då blir det lite grann att man kanske generaliserar och kritiserar kanske lite grann Marlborough och Sauvignon Blanc. Ungefär som att det skulle bli, att det blir liksom sådana här övertypiska viner. Det här när man pratar passionsfrukt och det är sparris och det är liksom massor med frukt. Men det vi kommer att göra när vi testar de här olika nya zeeländska, eller om man säger Marlborough Sauvignon Blanc från olika subregions, så kommer man att se jättestor skillnad faktiskt mellan Southern Valleys, Avatarri, Rapaura till exempel då inom Owairau. Så man ska inte underskatta faktiskt komplexiteten och intresse, nivåerna på intressanta karaktärer som man kan få ifrån Marlborough. Mm. Och då, det är ett stort område. Det är väldigt stort. Mm. Sen är det så här, Pinot Noir har de ju också satsat på. Och jag skrattar lite grann, säg sådär en 8-10 år sedan, så sa jag till dem, nej men alltså ni håller ju på, ni, Marlborough ska ju försöka vara någonting för alla. Mm. Ni ska vara bäst på Sauvignon Blanc, ni ska vara bäst på Chardonnay. Och nu håller ni på med Pinot också. Kan ni inte låta de andra bli bäst på Pinot istället? Så att jag trodde nog inte riktigt att de hade så mycket potential. Men inom Marlborough, om man säger de här flodbäddarna med massor med stenar och grusigt och sådär. Det blir ju Pinot som blir väldigt lätt och rödfruktig och bärig och saftig och inte speciellt seriös. Men sen har de ju ett område inom Marlborough som heter Southern Valley som är mycket mer lerjordar, lite tyngre. Och jäklar vad det händer grejer där. Helt plötsligt var det så här, okej, jag tar tillbaka det jag sa. Ni har, ni kan bli jäkligt bra på det här. Så vi har faktiskt en Pinot här idag från Southern Valley som är superintressant. Vi kommer också att besöka området som är utanför Christchurch med... en fantastiskt rolig Pinot Noir också. Mm. Med kustnära östsidan om man säger på Sydön. Riktigt, riktigt roliga Chardonnay också där. Sen gör de bra Riesling, mycket aromatiska druvor och så vidare. Men sen har vi ju hjärtat i södra ön när vi kommer ännu längre söderut. Rakt in i bergen, rakt in i Alperna. Ja, det är ju verkligen... Central Otago, alltså vilket ställe. Mm. Och det är kontinentalt. Det jag tycker är så intressant med Nya Zeeland är att man pratar om att södra halvklotet alltid ser man som... Det är lite varmare och man försöker att hitta svala lägen. Mm. Men med Nya Zeeland är det så att de alltid jagar varma lägen. Istället för att leta svala lägen. Mm. För att de behöver sol. Exponeringen. Mm. Så att man, om man tänker sig på norra halvklotet försöker man ju alltid hitta sydlägen för att få värme. Men på södra halvklotet så blir det att man letar nordlägen. Så att nordlägen är det som man alltid försöker att hitta. Även i områden där man tycker att det är så pass varmt som i Central Otago. Mm. Men där är det ju så att själva växtsäsongen är så komprimerad. Så den blir ju, det är kontinentalt. Så att man får så kort tid på sig att mognas. Man måste verkligen utnyttja vartenda varenda möjlighet man har med att exponera sig för solen. Jag ska bara kolla vad kameramannen vill att jag ska göra med ljudet här. Han tycker inte att du hörs tillräckligt bra. Det är bara jag som pratar. Så vill du ha den alltså. Är vi med nu? Mm. Bra. Nu är vi med. Det är bra. Mm. Så
Så vi kommer att göra en jättetur från alla de här norr till söder, öst till väst och stilar. Och... Ska vi ta oss kartmässigt? Vi kommer ju börja med Sauvignon Blanc. Mm. Ska vi börja prata Marlboro helt enkelt? Ja, det tycker jag. Så tar vi fram en liten, jag kan ta fram lilla Marlboro-kartan här. Där har vi den. Oh. Jag lägger den där nere, ska vi se. Jag tror att den syns helt okej. Så gör vi. Så. Vad börjar vi med då? Vi börjar med en Villa Maria. Och Villa Maria är ett vineri eller ett företag som är, de har under ganska många år fokuserat mycket på organic. Så att det här är faktiskt en organic Sauvignon Blanc från Marlboro och det är en 2019. Vill du ha den så? Där. Ja, det där blir nog jättebra. Titta, där får vi in kameran också. Perfekt. Och då tänker man så här, organic, hur svårt är det? Jag kommer ihåg för 15-20 år sedan när jag var i Sydafrika och träffade en vinmakare som var från Nya Zeeland. Och han sa alltid att sydafrikanerna är weather wimps. Mm. För att på Nya Zeeland har man så mycket inflytande från havet hela tiden. Så därför så är det inte lika lätt att jobba med organic viticulture. Mm. Men om man säger, nu har de överbryggat de här problemen som de har haft. Och har lärt sig att hantera utmaningarna med organic. För det är ju alltid det här med fukten, det är det som är problemet. Och har man mycket havsinfluenser så är det, då är det ju fukten som man försöker jobba med. Mm. Eller jobba emot, rättare sagt. Så jag, den här fick jag faktiskt prova i somras när den släpptes. Och ny fräsch årgång och väldigt aromatisk. Och, men grejen är med Marlboro att när man provar dem blint så brukar man ju alltid säga att de blir så expressiva och så övertydliga. Men här känner man ju så här, den är rätt nedtonad. Mm. Den är liksom inte så där överdådig och inte överexpressiv. Utan man känner att det finns det här rena citrustonerna, det är aromatiskt. Men det känns kontrollerat. Mm. Det känns liksom inte som att det blir för mycket. För ibland kan det bli för mycket. Att viner får för mycket aromatik. Så man känner att det nästan blir karikatyrvarning på dem. Jag tar fram kartan här. Vart är vi någonstans i... Marlboro nu då? Ja, den här är väl lite mer kanske då en blend av olika områden. Ja. Men om vi tittar på området som ligger lite mer söderut och mot havet så står det Avatari. Just det. Och det är betydligt svalare. Det finns inte något skydd ifrån några kustberg och så vidare där. Utan där är havets inflytande rätt så kraftfullt. Mm. Det blåser jättemycket och man har... Man brukar säga att man har lite lössjordar och lössjordar är ju, de har ju mycket, om man säger, grus och så i jorden under. Mm. Men löss är ju såna här små partiklar som har transporterats med vinden. Så att där har man en helt annan jordtyp än vad man har om man nu tar sig över de här kullarna som man ser mitt i kartan där. För på den sidan är Wairoa Valley som är då den här som ligger precis mitt emellan de här två bergsmassiven. Där har man ju gamla såna här river gravels som man säger. Det är alltså jättesteniga jordar. Mm. Och det blir såna otroligt expressiva fruktdrivna karaktärer ifrån dem. Och sen så man tar sig lite, om man fortfarande behåller, om man är i Wairoa och sen så är man lite mer mot havet så har man mer bördiga jordar. Och när det är bördiga jordar så får man väldigt stora... bladverk på rankan och det skyddar ju mot direkt solljus. Och när man får den här skuggeffekten i rankarna så blir det alltså lite mer sådär gröna, strama karaktärer som också, om man säger, blir ibland lite överdådiga. Så att om man tänker sig att göra den mest intressanta Sauvignon Blanc så kanske det skulle kunna vara att man blandar fram frukt från Wairoa. Man är i Avatari och sen så kanske man kan använda sig av de här Southern Valleys. För att om du ser den här kartan med bergen så går det som fingrar ner olika dalar som sträcker sig ut mot Wairoa om man säger. Mycket mer lerjordar, kraftigare, ger en helt annan struktur till vinerna. Så de ger bredd, djup, kraft. Så att man kan liksom hitta de här blandningskomponenterna mellan de här tre olika
Dalarna. Mm. Väldigt intressant. Ska se, jag tar fram den där. Mm. Så. Men det här är ju verkligen fräscht, aromatiskt, mycket citrus och det är lite äpplen. Och visst hittar man väl kanske lite liten touch av det här som man säger passionsfruktkaraktär. Mm. Men det är ju inte, det är inte så mycket. Det är inte så mycket som man känner att det blir för mycket. Utan väldigt, det känns liksom sådär lite grounded. Men det här är ju verkligen vad jag förväntar mig av en Sauvignon Blanc från Marlborough. Mm. Om det är liksom, det är precis det här jag vill ha i glaset. Ja, då. Ja, det om man ser på energi, det är, alltså man blir glad. Ja, ja, verkligen. Jättepositivt. Det bör man bli i den här tiden. Eller hur, ja. Mm. Superfräscht. Och jag är så glad att se att om man nu tänker Villa Maria som företag som har jobbat väldigt, väldigt mycket med att utveckla den här organic-serien. Och när jag var hos dem för första gången, kanske för 6-7 år sedan, då fick jag ju prova de här första exemplaren som var så här, we're going organic. Mm. Och jag tänkte så här, det var inte så himla bra. Du vet, men nu år efter år, det blir bättre och bättre. Mm. Och det är kul. Att de är ledande, ja, att de är ledande i att få fram det här utan att behöva tulla på kvalitet. För ibland är det inte så självklart att organic wines på något sätt lever upp till kvaliteten. Nej, det är inte alltid lika att det behöver vara bra liksom, på det sättet bara för att det är organic. Mm. Ska vi gå vidare till en nästa Sauvignon Blanc? Absolut. Vi kommer ju, tips från oss är att prova igenom dem var och en för sig lite så här och sen absolut gå tillbaka och prova dem också. Mm. Eller hur? Det brukar ju du vilja göra. Jag går alltid fram och tillbaka. Du går fram och tillbaka hela tiden för att kunna jämföra dem och så. Liksom. Mm. Ska ta fram, nu är det inte den där utan nu har vi Stoneleigh. Stoneleigh. Och är det något varumärke och något vineri som man har sett på hyllan under alla års tid så är det ju verkligen Stoneleigh. Och det här är ju lite kul för de kallar den för Wild Valley. Och varför att gör de den det? Ja, jag tror att det har att göra med mycket mer med att den egentligen är Wild Fermentation. Mm. Att det är liksom lite, eller hur? Ja. Men just Wild Valley, Wild Fermentation. Det är ju så här, om man tänker sig, vad är det som gör att Wild Fermentation blir så spännande? Mm. Och det är ju så att det finns ju alltid en massa risker med att göra wild fermentation. Mm. Och det är ju så att man i vanliga fall just med Sauvignon Blanc så kan man väl tycka att det är en druvsort som är väldigt tacksam att använda olika gäststammar för att liksom driva fram en viss karaktär på vinerna. Och då kan man ibland känna att det kanske blir lite för mycket, om man säger artificiellt, att man känner att man får så mycket hjälp av gäststammarna att skapa karaktärer som kanske inte är så naturliga. Men när man tänker sig att man gör en wild fermentation, då låter man alltså de gästvamparna som naturligt finns på skaren på druvorna, att det blir de som får sköta jobbet helt enkelt. Mm. De får ingen hjälp av någonting man tillsätter. Och då är det ju så att med antalet, det är massor med olika stammar då som tar över jäsningen. Och då blir det så att de kan ju producera karaktärer som inte alltid är så rena och snygga och perfekta. Men de blir rätt spännande. Mm. Så ibland kan de bli så där att man får en lite så där flintig, rökig ton som den här har verkligen. Mm. Och sen är det så att när man har en om man säger den här vilda jäsningen så är det så att de tar oftast mycket längre tid på sig att jäsa färdigt. Mm. Och när man tänker så här, vad är det som händer i vinet om det tar lång tid på sig? Det är ju att den bygger upp komplexitet. Och textur. Så jag tror att direkt du kommer att få vinet i munnen här nu så kommer du känna att skillnaden på de här två vinerna är att den här, den har mycket, mycket mer textur. Den känns fetare utan att vara tung. Mm. Och att man känner att den blir liksom tätare i munnen. Det blir som att det lägger sig på man får en krämigare känsla helt enkelt i munnen. Det är nästan lite tuggmotstånd också om man jämför med den andra som slinker. Den andra slinker ju ner väldigt lätt och bara så här. Väldigt drickvänlig. Absolut. Den här kan man nästan tugga i sig. Ja, nej, men det är så mycket mer. Jag tycker textur är så härligt i vinen. För att
det blir många som dricker vita viner. De saknar att det vita vinet ger mer än bara det här friska, rena, fräscha. Mm. Att det kan liksom bli lite mer motstånd, lite mer densitet i munnen utan att det ska behöva vara ekigt eller att det ska behöva vara socker. Eller, utan att det är just textur av att den har tagit längre tid på sig att bli färdig egentligen. Mm. Mm. Men Stoneleigh som producent, de är ju ganska stora. Liksom. De är jättestora. De producerar ju väldigt mycket, ja. Väldigt häftigt, en ganska häftig serie också som har släppts nu ganska nyligen på Systembolaget. Ja. Nej, jag tycker Stoneleigh överhuvudtaget, det, man tänker sig, många länder har ju såna här stora varumärken och det är inte alltid kanske man är så stolt över dem. Men jag tycker att som Stoneleigh har lyckats med, det är att de har alltid, jag har väldigt, väldigt sällan någon gång överhuvudtaget blivit besviken på något vin därifrån. Utan kontinuiteten och om man säger consistency, kvaliteten är alltid väldigt, väldigt hög. Mm. Så att med varumärken och med vinerier som man känner att man kan lita på i alla väder. Mm. Det är väldigt skönt att ha ett sånt hus som kan vara ett av de ledande om man säger i ett land. Men väldigt man behöver positivt. Ju sådana liksom, varumärken som är bra representanter också för landet och liksom kan pusha det framåt. Och precis som Villa Maria också pushar det här med organic framåt. Liksom att, och det är ju de här, vi hyllar ju alltid de här små producenterna, men ofta så är det ju de större som kan leda utvecklingen framåt. Absolut, och det är ju så. Om man tänker att vara stor, vi är ju väldigt duktiga på att alltid lyfta från de där små och säga att liten familj är liten familjegård och sådär, det är ju fantastiskt. Men vi måste ju också veta att många producenter, om man tittar på hyllan i Sverige på Systembolaget, så är det ju så att många viner kanske försöker utge sig för att vara väldigt små, fast de egentligen är rena bulkföretag som buteljerar sina viner under varumärken som är tänkta att se ut som att de är små. Mm. Så att det finns rätt mycket sånt där lurendrejeri på hyllan faktiskt om man skulle börja och analysera. Det kan man verkligen grotta ner sig. Det kan man göra. Men i det här fallet så känns det som att ärlighet och om man säger konsekvent kvalitet och att alltid leverera på en hög nivå. Mm. Ärlighet varar längst. Ja, men vi har ju också det här är ju, om vi då ska prata om vad de här större producenterna kan hitta på för riktigt balla saker. Mm. Så det här är ju, nu har inte vi provat den här innan. Men vi kör ju här lite på ad hoc. ad hoc. Vi hade så mycket vin så det var liksom bara att köra på. Och jag tror att i den här Stoneleigh, den här Wild Valley, så kändes det ju verkligen som att man har mer utan den här Wairau-frukten. Ja. För att den är mer expressiv. Ja. Man känner att den är tydlig och väldigt, den kommunicerar. Då måste jag ta fram kartan där då. Mm. Och då är det så att den här som vi ska prova nu, jag bad dem att skicka en flaska. Det fanns bara ett par flaskor kvar i Sverige av den här, så att jag fick faktiskt en flaska skickad ifrån Holland för att kunna visa upp, för att det är väldigt få viner som är buteljerade under den här Avatary Valley. Mm. Och grejen är, som jag sa då med Avatary, det är ju att man har havsinfluensen, det blåser jättemycket, man får väldigt, väldigt begränsade skördar. Mm. Så att det håller, i och med att vinden blåser och ligger på hela tiden, så försöker ju rankan att producera de här, om man säger fler druvor, men det lyckas inte. Så att själva skörduttaget blir väldigt, väldigt lågt i Avatary. Plus att det är då så pass svalt, så blir vinerna alltid mycket, om man säger, örtigare, stramare. Och de får väldigt, väldigt sällan det här som vi hittar kanske i Wild Valley där, att den har lite mer utan den här tropiska expressiva frukten. Så att ofta hittar man karaktärer som man brukar länka till tomatblad eller kvisttomater. Mm. Att man liksom får på fingrarna när man plockar kvisttomater ifrån butikens hyllor. Vad roligt, jag ser att det faktiskt, det här vinet har inte jag gått ut med att vi skulle prova. För det fick ju vi lite som överraskning igår typ. Vi fick den budad till oss idag. Ja. Men det är faktiskt någon som sitter och dricker den här. Är det sant? Ja, så det är jätteroligt. Ja. För det finns ju för några enkla flaskor. Ja, och när den kom och jag fick prova den så var jag så himla glad. För att jag kände så här att kunna få någonting från Avatary. Mm. Det är för det första ett fantastiskt exempel på single vineyard, Taylor's Pass. Och Taylor's Pass är egentligen det
den delen som separerar Wairau och Avatari. Mm. Så just Express Vineyard, single vineyard site i ett område som är så unikt. Det är jättekul att få. Men om man ser på uttrycket single vineyard, det är ju ganska vanligt att man gör single vineyards runt omkring i Europa. Så. Mm. Men hur vanligt är det liksom på Nya Zeeland? Det blir ju mer och mer. Vi kommer ju flera av de här Pinot Noirerna som vi ska prova är ju också från single vineyard. Och grejen är väl att single vineyard, det finns ju ingen begränsning egentligen att säga så här. Den måste vara ett halvt hektar eller ett hektar eller fem hektar. Så att ibland så kan det ju bli så att man kanske ser att single vineyard kanske inte är en sån litet vingårdsläge, utan det kanske är ett betydligt större område än vad man förväntar sig. Mm. Men i det här läget så är det verkligen en single vineyard. Mm. Vi har ju faktiskt flera stycken single vineyards med oss idag. Mm. Vilket är ju jätteroligt. Mm. Wow, okej. Okay. Sauvignon Blanc, jag måste försöka se här hur vi håller vårt... Men man känner ju verkligen i den här, för de som sitter hemma nu och provar, så otroligt mycket mer utav det här örtiga, strama, svala. Om man nu ska säga att något av de här vinerna har en tydlig, stenig, mineralig ton, så har den här verkligen det. Det är lite flinta, lite stenigt och lite rökigt. Det är otroligt härlig syra. Väldigt, väldigt balt. Och det är faktiskt roligt, för jag ser att det är flera som kommenterar att de har köpt det tidigare och har provat och tycker om det väldigt mycket. Så det var ju faktiskt jätteroligt. Mm. Och det är en svalare, stramare sida utav Marlboro egentligen. Kan man nog enkelt summera det som. Vi kommer nästa flight då. Vilken är det vi ska ta först utav om vi ska flyga vidare? Jag är den här... Som ser till att vi förflyttar oss. Ja, exakt. Annars så blir vi fast här. Nu ska vi se. Vi tar lite Riesling kanske. Ska vi börja med Riesling? Jo. Det här ska bli så roligt. Mm. Där vill du ha. Det här är ju ett vin som vi är ensamma om att prova här också. Men det här är ett vin som faktiskt släpps väldigt snart. Så nu ska vi ta fram... Det här är så roligt. Och innan jag berättar, innan vi pratar om det här, så måste jag ta fram en bild på... Kolla här. Ja. Det där är ju då Paul Pujol som är vinmakare till det här vinet. Och jag har för mig att jag har faktiskt en bild även från... Jo, men här, Prophet's Rock Vineyard. Här är bild från hans vingård. För nu är vi i Central Otago. Det här är faktiskt taget från. Och om det var så att man var med och såg liksom, hela introfilmen som låg här, så är alla filmklipp är från min resa till Nya Zeeland. Och då var det bland annat ett filmklipp när jag kör ner... med min släkting, med Stella, när vi körde ner från vineriet. Det var ganska väldigt skakigt filmklipp. Jaha, det var det va? Mm. Ja, du har inte fått se det. Nej, jag missade det. Men Prophet's Rock, om man tänker... det som är så intressant med de här vinerna som Paul gör, det är ju att han jobbade ett antal år i Alsace och fick alltså blodad tand för just Riesling och Pinot Gris. Mm. Sen givetvis också Pinot, men Pinot Noir och Alsace är ju inte riktigt något man länkar ihop och säger att jag har Pinot är min benchmark Alsace. Det händer ju väldigt sällan att någon säger så. Men däremot med Riesling och Pinot Gris så har han verkligen hittat en stil som man inte kan förvänta sig kanske att man ens hittar på Nya Zeeland. Riesling är ju någonting som man kan hitta en hel del i Marlboro, för det är ju där jag sa ju det från början, Marlboro är liksom... De vill på något sätt lyckas med allting. Mm. De gör jättebra Pinot Gris, de gör jättebra Riesling. Men de kanske är lite mer sådär flörtiga, fruktiga, lite mer sådär off-dry stil. Mm. Men det här är ju verkligen så här power. Det här är fokus, det här är textur igen. Mm. Och man känner att det är en mycket, mycket mer seriös stil. Om jag har kartan här nu framme, vart är vi någonstans? Nu är vi i Bendigo, eller hur? Precis. Framme kartan. Där håller ju Prophet's Rock till.
Exakt, och det mest intressanta med Bendigo, det är ju att det är också en sån här gammal, man säger guldgrävarområde. Mm. För hela Central Otago byggdes ju upp av guldgrävare. Men Bendigo är faktiskt ett område som de är det varmaste utav alla subregions i Central Otago. Och då tänker man sig, oj, ska man odla riesling där? Mm. Men det är helt otroligt hur de här kontrasterna mellan dag och natt, för det är ju så här att om man nu är ett kontinentalt klimat, då har man ju lite mer, om man säger, komprimerad växtsäsong. Mm. Men sen har man varma dagar, det blir ju ganska varmt. Men sen har man ju jättekalla nätter. Mm. Och när man har den här kontrasten mellan dag och natt så bygger man ju på, man får ju en längre växtsäsong hur den är. I och med att man får liksom kontrasten dag och natt så skjuter man ju mognaden. Den blir ju aldrig så dramatisk, det går inte så fort. Mm. Utan man skjuter. Så därför vill man ju gärna plocka så sent som möjligt på hösten, utan att man liksom, man får inte förlora möjligheten att få riktigt, riktigt mogna druvor. Men syran är ju helt fantastisk. Ja, den är magisk. Det här är, och det är ju för att man har den här kalla nätterna, varma dagar, men att man får en utdragen säsong. Och sen är det också så att aromatiken boostas ju i vinerna med hjälp av den här kontrasten med dag och natt. Så att man har ju ett våldsamt utmanande klimat. De har ju, det är alltid frostrisk. Mm. Det är problem, de kan få snö ibland. Precis. Hagel också, ja. Och även tidigt på hösten att det kan slå om och utmana. Så att jag ska säga, det är nog det tuffaste området att odla druvor på Nya Zeeland. För de har så mycket risker hela tiden. Och sen har de väldigt, väldigt små skörduttag. För att om man tänker sig att en ranka som har den här kontinentala, det kontinentala klimatet, och då har man en kortare växtsäsong, då kan inte rankan klara av att mogna så mycket druvor. Utan man får ju tänka att skördeuttaget måste vara så lågt så att rankan hinner att mogna de här få druvorna som hänger på rankan innan hösten kommer. Mm. Skulle man försöka boosta och få ut lite mer, det kommer aldrig funka. För de kommer inte, det kommer vara kart innan det liksom ska plockas. Så att man känner ju här att koncentrationen är ju absolut på topp. Mm. Och just den här balansen mellan intensitet i frukt och fruktsyra. Det är magiskt. Ja, det är som balans, men precis som du säger, den här syran som man slår till. Och jag får, om någon undrar så har jag lagt in, men den här lanseras ju tillfälligt sortiment den 15 december. Så då kommer ett gäng flaskor som släpps ut av den här. Och jag tror faktiskt att man ska vara lite på hugget då. Mm. För att vi ska ju prova ett senare som i Pinot Noir-flighten sen från Prophet's Rock också. Mm. Det kan man ha fått tag på, några stycken i alla fall. Det fanns några flaskor kvar. Det som är intressant tror jag för de som är sådär lite, tycker det är kul att slänga fram ett vin blind till någon. Så skulle jag tycka att det skulle vara väldigt roligt att se reaktionen i någons ansikte när man säger att det här är inte från Alsace. Mm. Absolut. För det här är världsklass Riesling och det har en karaktär som man aldrig skulle kunna länka till Nya Zeeland. Mm. För att man tror inte att de gör viner på det här sättet. Så det har man ju Pauls erfarenhet från att ha jobbat i många år i Alsace. Att han vill bygga på djupet. Man känner ju att vinet har ju lager på lager går på djupet, verkligen. Och jag känner ju bara lagringspotentialen på det här vinet. Nu älskar jag den här stilen som det här är nu. Mm. Men alltså med den här syran, det här kommer ju vara så långlivat. Alltså. Ja, verkligen. Sen har den ju en skön, sådär lite honungsnötig. Mm. Mm. Sådär. Man känner att det finns väldigt mycket mognad. Utan verkligen. Att man känner att det finns sötma på det sättet. Det är... Nej, det här är riktigt... Jag älskar verkligen det här. om man ändå pratar om saker jag älskar, ska vi be oss till nästa druva? Ja! min man, han står där bakom kameran. Vad är det mig ni pratar om? Nej, du! Nej, men det som jag kan tycka kan vara också intressant att nämna just när det gäller Riesling, det är ju att Central Otago har ju egentligen tidigare producerat rieslingstilar som man kanske mer blindprovning kunde gissa att de är från Mosel. Mm. Med lite högre restsötma, alkohol som är kanske bara runt 10%. Och lättare, mycket lättare och mer delikat. Mm. Så därför blir man ännu mer förvånad här när man får den här enorma rikheten
den här Rieslingen. Jag står kvar med den fastän vi har haft upp ett annat vin, ja, men, här. Och där, där var Pinot Gris. För att det här var ju, såg jag att det fanns kvar på hyllan. Och den här flaskan hade jag hemma. Och det här är ju en producent som jag besökt också. Jag ska se vart jag har lite bildförrådet har jag här. Jag har bara en liten bild från, här är deras vingårdar faktiskt. Mm. Någon av vingårdarna, nu kommer jag inte ihåg vilken det är, men här ser man ju, nu är vi tillbaka i Marlborough. Nu är vi tillbaka i Marlborough. Och det här är ju också, om man tänker, Pinot Gris. Nya Zeeland är duktiga på vad man kallar de här aromatiska druvsorterna med Riesling, Würstraminer och Pinot Gris. Mm. Men ofta så är de i en sån lite mer sådär charmig, lättdrucken stil så att man kanske inte tar dem på sånt allvar. Men jag tycker att de här två exemplen nu som vi har visat med Rieslingen från Bendigo Central Otago och den här Pinot Gris från Marlborough, så har man stilar som man faktiskt, man sträcker på sig och säger, oops, de kan verkligen. Gud, ja. Det här är superballt också. Och Greywack är en ganska cool producent, kan jag tycka. Kevin Judd. Yes, eller Kevin. Hur? Ja. Han är ju också otroligt duktig fotograf. Ja. Så om man vill följa på Instagram och se fina bilder. Han kör ju någon grej nu när han lägger upp bilder på nyzeeländska vinmakare från typ så här bilder som är så här 20 år gamla. Så här. Ja. Det är så läckra bilder alltså. Ja, han är jätteduktig. Men det som är Greywacky också, jag tycker när han startade upp, han var ju en av dem som var med och startade upp Cloudy Bay en gång i tiden. Mm. Och sen när han beslutade sig för att göra sin egen grej. Greywacky är ju egentligen namnet på de här stenarna som man hittar i Wairau, som är de här flodbäddsstenarna. Mm. Så det är Greywacky, gråsten. Och det som han har lyckats med, det är ju att innan någon annan överhuvudtaget pratade om att göra wild fermentation, så var han bland de första, jag skulle säga, på södra halvklotet som började med att jäsa Sauvignon Blanc med, om man säger, låta det vara lite vilt. Så att wild fermentation i ekfat, där man får det här lite funky, det här lite halvgarna Sauvignon Blanc som man känner så här, man stoppar näsan i och så, oh, wow, det är coolt, det är annorlunda, det är utmanande, det är vågat. Man känner att man blir nyfiken och man bara går tillbaks till vinet hela tiden och bara så här, åh, det hände så mycket. Och de lagras fantastiskt bra. Mm. Och de är riktigt coola. De är riktigt coola. De släpptes lite. De släpptes ganska nyligen också. Ja, de kommer hela tiden varje år. Mm. Men sen har vi då, om man tänker så här, Pinot Gris, vad har vi för referensramar? Ja, då är det ju igen att man går tillbaks till Alsace, för det är egentligen där man hittar de flesta Pinot Gris. Men sen har vi ju även Alto Adige och Trentino i norra Italien som är väldigt duktiga. Men sen har vi också, tyvärr, om man nu kan säga, vem är det som är med och drar ner ryktet på Pinot Gris? Pinot Grigio, om man tänker sig många stora producenter i norra Italien som skeppar ut enorma mängder med Pinot Grigio. Som är, om man skrattar lite grann och hånar dem lite, så brukar man säga att det är ungefär som att dricka vatten med syra och alkohol i. För det är liksom, det är så blekt och det är så tunt och det är så otroligt ointressant egentligen. Men det är inte sånt som de typ dricker med soda liksom? Ja, exakt. Men om man tänker så här, storsäljare i England, även storsäljare i USA, så är ju Pinot Gris eller Pinot Grigio från norra Italien i billiga prislägen är enorma kioskvältare, men de är så ointressanta. Mm. Så på det sättet så har ju alltid Pinot Gris ett rykte med sig där en drar åt fel håll och säger så här, ah, men alltså, du är tunn och vattnig och ointressant. Mm. Och sen har man de här på andra sidan som ger koncentration, som ger en otroligt fin frukt, fantastisk syra. Och så just den här texturen, att också många av de här är ju kanske till och med lagrade eller jästa på gamla fat och har liksom mer av det här nötiga, en liten touch av honung där också, så man känner att mognaden finns verkligen där. Men utan att förlora syran. Mm. För hur den är, Marlborough har ju alltid en vansinnigt bra syra för att det är så svalt. De ligger ju vid havet och det är hela tiden havsinfluenser som gör... Jag måste ta fram den här kartan igen. En flaska där, men om man ser, här är vi ju liksom... Vi kanske ska ta fram en helkarta igen så vi kommer ihåg vart vi var någonstans. Vart är helkartan där? Titta, den här kan jag ta fram. Precis, vi är ju i Marlborough här. Nu är den precis framför dig. Mm.
Jag kan lägga den. Så det är alltså nordöstra sidan på Sydön. Du ska se, jag gör så här. Så, där är vi. Jag tror du var på Norden, det var inte det. Jag var i Martinborg istället. Vilsa lite. Men de här vinerna är ju så himla balla. Mm. Men det är just det här knäckiga, honungslena, mycket mogna päron. Och man får verkligen en generös, skön frukt och sen bara refreshing. Den här syran som bara... Det, vad skulle du vilja äta till det här? Alltså det här skulle jag kunna tänka mig att ha kyckling till exempel till. Absolut. Och man skulle även kunna ha, om man säger, gräddiga såser. Och, för den syran är där, generositeten är där, nötigheten, honungsknäckigheten skulle kunna matchas väldigt bra med någonting gräddigt. Mm. Du är ju bättre som sommelier så där gärna än vad jag är. Men helt kul, men jag kan liksom även ostar, inte skulle det här funka hur bra som helst till, men även det lite asiatiska köket, kanske inte absolut de starkaste rätterna, men absolut lite asiatiska varianter och sånt. Jag vet att många brukar vilja veta vad man ska äta till saker och ting. Ja. Och grillade havskräfter och jag har inte ätit idag igen. Okej. Hur ser timelinen ut? Ja, men det är bra. Vi har 161 enheter med oss. Oj, skål för det. Ja, skål för det. Vad kul. Om det är några som har kommit in så här på senare stund så får man gärna kommentera hur många man är framför sin enhet och om man har köpt några av kvällens viner också. Det är alltid kul för oss att veta om ni provar samma som vi. Här är en ganska bra fråga som vi kan ta in faktiskt om det här vinet. Ida, hon kommenterar att Systembolaget, om jag ser rätt, visar på att vinet är något sötare. Jag har inte detta vinet så jag kan inte smaka. Älskar torrt, vad säger ni om sötman? Ni pratar mest om syran. Just det. Ja, men den här har ju faktiskt lite restsötman. Man känner att det finns i den här knäckiga lite honungstonen. Men grejen är ju med viner som har hög syra så blir det ju så att sötman har så svårt att slå igenom. Mm. Så man känner inte egentligen sötman så tydligt. Men man känner att visst finns det en lite lenare, mjukare, avrundad. Absolut finns det några gram restsötma i den här. Det gör det. Det finns ju absolut några gram restsötma i den. Nu vet inte jag exakt vad det är. Men det som jag har märkt på senare tid är att många är så himla besatta av sockerhalten i vinerna. Och många vinstilar, precis som du säger, det här vinet har en otroligt härlig syra. Det är en bra syra, en syra som liksom skär igenom lite grann. Och då balanseras det upp bra. Om det här inte hade haft den här lilla restsötman, då hade vi bara... Så här liksom, om man ska matcha det till mat så behöver man lite restsötma. Jag tycker inte man ska vara rädd för restsötma, men det är ju en sak. Om jag säger så här, om man har restsötma för att dölja skavanker i vinet, det är en helt annan sak. Det här är ju ingenting som är tillsatt i efterhand, utan det här är ju... Också kan man tänka med wild fermentation, så är det ju så att gästsvamparna jobbar tills de lägger ner och inte orkar mer. Och då kan det ju bli lite grann restsötma kvar, naturligt. Och det är ju ingenting som är fel. För det är ju liksom, på något sätt så känns det som att det är den naturliga processen utav att gästsvamparna har bara på något sätt sagt att nu har jag hittat balansen här. Nu behöver jag inte jobba vidare. Så att om det här vinet kanske har 5-6 gram restsocker så är ju det fortfarande så i balans med fruktsyran så att det är inget man egentligen reagerar på. Men sen kan man ju tänka sig de här som tillsätter sötkoncentrat i efterhand, så är det ju ojäst koncentrerad druvmust. Mm. Och det ofta tillsätter man ju för att man ska på något sätt polera någonting. Ja, man döljer någonting. Man försöker att polera upp något som inte har lyckats från början. Men nu måste jag fråga dig, nu när vi har Master of Wine här, nu ska vi reda ut det här på riktigt. Inom EU så får man ju inte tillsätta socker. Du får ju inte tillsätta det i vissa, liksom, om det inte är chaptalisering eller liknande, eller champagne eller liknande. Men... De gör ju det ändå, vissa av dem. Eller hur gör de? Nej, men alltså, chaptalisering handlar ju om att man tillsätter socker för att man ska kunna få alkoholen att bli hög nog. Så att man tillsätter ju inte sötma, utan man tillsätter socker som är avsaknat i
druvorna. Champagne har ju varit den mest klassiska utav alla, där de här producenterna som flyttade, ja, det är ju en om man säger champagne-specialist som flyttade från Champagne till Nya Zeeland, Brun, och han sa så här att socker, lastbilarna med socker stod alltid parkerade utanför portarna till champagnehusen när det var dags för skörd. Mm. För att de nådde aldrig upp till mognaden. Mm. Men på Nya Zeeland så har man ju så mycket sol, men man har också syran för att man har det här natt och dag och man har närheten till havet och så vidare. Så att han tyckte ju att här kan man få mogna druvor varje år. Nu är det ju så här att vi vet ju att det är global warming. Mm. Och det påverkar alla. Så att det här med chaptalisering blir ju mindre och mindre vanligt, även i svala områden. Men alla nordliga klimat har alltid haft tillåtelse att chaptalisera. Ja, men då, man kan inte mogna druvorna. Då pratar vi ju Tyskland och England. Precis. Och liksom, snarare de platserna. Mm. Men annars så är det ju inte riktigt tillåtet. Liksom. Nej, men det är ju de inom olika temperaturregioner. Mm. Så att det har ju EU styrt upp att fram till den här breddgraden inom de här områdena så är ni tillsatt, eller är ni tillåtna. Och utanför det så är ni inte det. Men sen är det ju det här med att tillsätta restsötma. Det låter ju som att restsötma är ju någonting som egentligen naturligt ska bli kvar i vinet när vinet har jäst klart. Men om man nu vill göra ett kommersiellt vin så får man ju faktiskt tillsätta den här rectified concentrated grape must, som är alltså ren. Om man säger druvsocker, så egentligen det är ju inget fel egentligen med det. Det är bara att det är ingenting som är processen som har liksom slutförts utav att gästsvamparna har sagt att nu har jag hittat balansen i mitt vin, nu behöver jag inte jobba något mer. Utan då är det till för att polera upp och skydda, och kanske till och med dölja när man inte har lyckats. Men pratar vi den här typen av viner, då är det ju absolut inte nej. Utan här snackar vi ju verkligen, här är det ju den naturliga processen. När det som jag kan tycka är intressant är att många pratar om att socker i vin och sådär. Mm. Men om man tänker, vad är 5 gram, 7 gram, 10 gram egentligen i det stora hela? När man sen går och köper sin Coca-Cola och dricker som har 110 gram per liter. Och när man dricker portvin till exempel så kanske man hamnar på, säg 80, 90, 100 gram socker per liter. Men man dricker ju inte en 75 centiliters portvin själv, eller? Mm. Nej, det gör man inte. Nej, men däremot en 50 centiliters Coca-Cola drar man i sig. Ja, verkligen. Och det som jag tror folk blir väldigt förvirrade av, det är att när vi pratar om vin, då står det ju alltid i gram per liter. Mm. Men kollar vi på innehållsförteckningar på andra grejer, då står det ju per 100 gram. Mm, så det. Därför blir ju också en högre siffra på det här än på de här per 100 gram per liter. Exakt. Därför tror jag folk, och det tror jag inte folk tänker på. Det var en helt annan parentes. Det är inte det vi ska nu prata om idag. Nu lämnade vi Nya Zeeland. Hör. Ja, det kan vi inte göra. Vi har massa viner att prova. Vilken utav våra... Ska vi börja med kanske Grey Wacky Chardonnay så att vi går vidare med samma hus? Så får vi visa Kevins stil i Chardonnay. Och det här vinet hoppas jag att... Ska jag ta där? Mm. Det här vinet hoppas jag att... För det här kunde man faktiskt, det här fanns i beställningssortimentet. Mm. För det här är ju faktiskt en lite äldre... Det var 2015. Ja, det var det. Mm. Och då tar vi bort den. Då tar vi fram... Här har vi då beställningspris och vart den kommer ifrån. Vi är alltså i Marlboro. Den där hällde jag upp till mig själv. Alltså. Alltså nu kan jag säga, nu känner jag så här, wow. Jag går igång på, när någonting är i den här stilen, så då är det inte längre... Alltså när man pratar om nya värden eller att viner som inte riktigt lever upp till ryktet att kunna klassificeras som att vara likvärdiga med de riktigt bra som kommer från Bourgogne. Alltså det här är grymt. Ja, det här är riktigt, riktigt bra. Det är kul att det är 2015 också, att ni är ändå 5 år nu. Och sen måste jag ju också säga, utav alla de här flaskorna vi har här idag så är det bara 2 flaskor som har kork. Alla andra har skruvkork. Mm. Och Nya Zeeland har ju varit väldigt drivande i den här med skruvkorksinitiativ. Mm. Och det var egentligen Michael Brajkovic som vi nu har med från Kumeå River här. Som startade det här för att de var så otroligt ledsna på att det blev så mycket korkdefekter som det var. Och
Det är ju så här att idag så känns det som att producenter mer och mer går tillbaka till kork för att konsumenterna vill ha kork för att man är back to the roots på något sätt. Det som jag tycker är så skönt med skruvkork, det är ju att man vet att vinet är så som vinmakaren faktiskt hade planerat att den skulle vara. Korkar är ju individer. Mm. Varenda kork är en unik kork. Den kommer aldrig att vara så att två viner som buteljeras med kork kommer att utvecklas på samma sätt. Mm. Det kommer alltid vara variation. Men i det här fallet så ser man ju att det här är ju stabilt, kan man säga. Ja, skulle vi ställa upp 10 flaskor av samma vin bredvid varann så kommer alla att ha samma karaktär. Mm. De kommer utvecklas lika. Och det finns de som säger, det är väl tråkigt? Nej, det tycker inte jag. Jag tycker att man ska förvänta sig att det här är det vinet. Så luktar det, så smakar det, så utvecklas det och så är varje flaska. Någonting som, när jag pratade om kork och skruvkork med vinmakare på Nya Zeeland och var Yarra Valley på vägen till Nya Zeeland också, så då var det liksom något som jag inte hade tänkt på innan, kanske för det är så självklart, men jag hade liksom inte ens gått i de banorna, var ju att en del av det här att de använder skruvkork är ju också att den mesta korken kommer från Portugal. Mm. Och om den ska resa hela den här vägen till Nya Zeeland så får ju de inte bästa kvaliteten heller. Liksom. Så är det. Och grejen var att Michael Brajkovic som råkade så illa ut med den här skörden, som om det nu var 2000 eller 2002 eller någonting, då hade han alltså 40% utav hela hans skörd blev förstörd utav att de fick en shipment utav korkar som inte var så bra. Mm. Och då, som liten familjefirma. Det är katastrof. Fruktansvärt. Mm. Så att om man tänker så här, man går igenom så mycket. Man jobbar i vingården, man är med hela säsongen, man plockar druvorna. Man lägger så mycket kraft på hela vägen rakt igenom. Och sen så stoppar man i en bit bark från ett träd i flaskan för att stänga så att inte vätskan rinner ut. Mm. Och då tänker man så här, okej, det är glas runt om. Mm. Och sen så stoppar man i en träbit. Det är lite konstigt egentligen att vi gör så. Att det är så man gör fortfarande. Det är en sak kanske för 2000 år sedan eller 1000 år sedan när man kom på att man måste ju försegla om man nu ska stoppa det i en flaska. För så hade man ju amforer och transporterade vinet i. Carl här, han frågar, eller han kommenterar att han hittar ingenting om smak och doft. Nej, det brukar man oftast inte göra när grejerna ligger i beställningssortimentet. Nej, just så vill det. Du beskriva det? Ja, alltså Chardonnay har ju en sån... det kan ju många brukar säga så här, Chardonnay är alltid så smörig. Mm. Och då blir jag så ledsen för jag tänker så här, oh nej, smörig. Nej. Det är ingen karaktär som jag tycker är positiv. Och det är så här att det finns ju i alla viner som genomgår en malolaktisk jäsning så finns det då någonting som heter diacetyl. Och diacetyl är samma som när någon ska försöka göra margarin med smörsmak så tillsätter man diacetyl. Och diacetyl är alltså en restprodukt av den här malolaktiska jäsningen när alkoholjäsningen har genomförts och sen så ska man alltså omvandla då äppelsyran till mjölksyran. Och när producenter tillsätter svaveldioxid som man gör då innan man ska buteljera, om man är lite för snabb och gör det efter att den malolaktiska jäsningen har genomförts, då binder man fast de här diacetyl karaktären i vinet, vilket gör att de upplevs smörigare. Det här har absolut ingen sån karaktär, men jag drar upp det just för att många säger så här, Chardonnay är alltid så smörig. Ja. Sen är det så att Chardonnay kan också vara, det är ju den druvsorten som nästan i alla fall får ek på något sätt. Och då är det antingen att den är jäst med ekchips eller med ekspån eller med ekstavar eller i ekfat. Sen är det så att om man har till exempel jäst chardonnayen i tank och sen så flyttar man över den till ekfat, då får man nästan aldrig den här integrationen utav eken på samma sätt. Så att i det här fallet, när man jäser på ekfaten, så blir det ju också så att jästfällningen, den sjunker ju ner till botten på fatet. Om man rör om då så får man ju upp den här jästfällningen och sen så finns ju den i vinet. Då ligger den som en liten hinna och skyddar vinet mot eken. Fast samtidigt så är det ju så att man vill ju ha ekaraktär, men man vill samtidigt inte få för mycket av det. Och då är den här jästfällningen väldigt tacksam, för den blir som en liten tunn hinna som ligger mellan vinet och eken. Och gör att integrationen blir fantastisk.
Sen är ju den här också då vildjäst, vilket innebär då att om man tänker sig så här, om man tar druvorna, man krossar dem eller man pressar dem hela, de här klasarna, och sen så själva musten som rinner ner ifrån pressen. Om man nu tar och lägger den musten i en tank och så väntar man på att det ska klarna, då är det alltså att alla partiklar som simmar omkring i musten ska sjunka ner till botten. Mm. Och då får man ett rent vin som man sen jäser då i ekfat. I det här fallet så har man inte gjort så, utan man har tänkt så här att jag vill behålla musten lite grumlig. För att om den är grumlig så har den massor med näring till gästsvamparna som då vill äta och är hungriga och behöver näring. Och då, när de sen börjar att jäsa, så skapar de en massa intressanta nyanser i vinet som gör det väldigt, väldigt komplext. Så att det här vinet har liksom inte bara att man känner så här att det luktar, om man säger som i många varmare, generösare, soligare klimat, så blir det ju ofta att det kan hittas lite ananas och lite, så där, lite tropiska gula frukter. Och så tänker man på de här producenterna som säger att vi gör Chardonnay i lite Chablis-stil. Mm. Då har man kanske plockat lite tidigare, man har lite grönare. De blir rätt gröna och kartiga. Och då saknar de kanske den här generositeten. I det här fallet så skulle jag säga att vinet sitter lite grann mitt emellan. Mm. Den är generös, den är mycket frukt. Men den har en stramhet i sig som gör att man blir så här, okej, svalklimat fast med tillräckligt mycket sol. För de saknar inte sol i Marlborough. Nej, det finns gott om sol. Ja, det finns gott om sol. Men samtidigt så har den här svalkan. Så att den här för mig, den har mycket mer karaktär utav produktionen. I att den är vild. Mm. Och den är också lite sådär utav den här rökigare, flintigare, lite vildare karaktären. Mm. Den känns spännande. Men vad smakar den då? Kan vi smaka? Carl, när man frågar en master wine om vad någonting smakar, då får man ett långt svar. Ett sådär megasvar. Alltså det första jag känner här nu, det är ju att jag får jättemycket av den här sköna, rökiga, rostade tonen. Mm. Och då kan man ju tänka så här, okej, är det eken som driver vinet? Nej, det är inte det. Men det är det första som jag hittar. Och sen så har den har en stenighet. Och när jag säger stenighet, då skulle man kunna säga så här, menar du mineral? Mm. Ja, mineral är ju då en viss stenig karaktär. Men själva syran i det här vinet, det är skyhög syra. Mm. Men samtidigt så, i och med att den här vildjästa, krämiga texturen, så de bara matchar varann. Så att längden och fokuset i vinet, syran för mig, den går spikrakt fram, rakt in i väggen, fortsätter ut på andra sidan väggen. Men samtidigt så följs den hela vägen igenom utav den här krämiga texturen, och sen har man det här flintiga, rökiga, mineraliga. För den här syran i Chardonnay är ju inte jättevanlig. Nej. Den är ju verkligen... Ja. Mm. Och sen att vinet är 5 år gammal tycker jag är fantastiskt. För det känns som att den är i harmoni, men den känns vansinnigt ung samtidigt. Mm. Det här är ett jättebra vin för lång framtid skulle jag säga. Ja, men om man jämför det här, alltså det här kostar 249 kronor. Mm. Om vi skulle jämföra det prismässigt för ett vin från Bourgogne exempelvis, vad skulle du lägga det ungefär prismässigt då? Man ska bara, minst det dubbla. Mm. Då ser man vad bra grejer man får för, eller vad mycket man får för pengarna. Och skulle jag gå in och säga att jag skulle försöka hitta någon frukt som driver det här vinet mer än det andra, så skulle jag säga att det är mer kanske, om man nu tänker citrusfrukter, så skulle jag gå ifrån citron och lime och allt det där och gå mer åt mandarin och även fruktmässigt kanske nektarin. Det är gulare frukter, det är mer moget, men samtidigt så är det en nektarin som har växt någonstans där det har varit en lång växtsäsong, har ju en otroligt hög syra samtidigt som den har den här sköna gula frukten. Mm. Så att den är mogen, men samtidigt så har den en sån här balanserande gränsfall mogen karaktär samtidigt för att just man känner syran är så livlig. Ska vi be oss till Hawke's Bay? Ja. Tänkte att vi reser
tar oss reser, vad heter det? Vi reser norrut. Vi åker tillbaka till norrut. Vi åker tillbaka till norrut, men vi börjar Hawke's Bay och så tar vi oss norrut sen. Vi pratade faktiskt inte om Hawke's Bay från början när vi pratade kartan. Så vi kanske ska gå tillbaka till kartan. Vi tar fram kartan och se vart vi är någonstans. Hitta mina kartor här. Men jag kan ta fram någon av dina bra kartor här nu. Om du, kameramannen där, fixar den så vill vi kunna ha en karta här bredvid. Hawke's Bay får jag fram där. Så. Och då är det så här att om man är på Nordön och sen så funderar man på, är det någonstans man gör bra röda viner på Nya Zeeland som inte kanske är gjort på Pinot Noir? För tänker man Nya Zeeland så tänker man ju nästan alltid Pinot Noir, eller hur? Men i Hawke's Bay så har de fantastiska möjligheter att producera Syrah, Merlot och Cabernet Sauvignon, Cabernet Franc. Men det lustiga är att om man går tillbaka ett antal år så sa de så här, Cabernet Sauvignon kanske mognar 2 eller 3 år av 10. Så att Merlot har varit väldigt tacksam att odla för att den mognar i stort sett varje år. Cabernet Franc behöver inte riktigt heller så lång växtsäsong som Cabernet Sauvignon gör. Så Cabernet Franc, Merlot funkar. Cabernet Sauvignon får liksom vara den här lilla adderande druvan till de röda. Men sen har det kommit massor med roliga syra från Hawke's Bay. Och det är ett område då som kallas för Gimlet Gravels. Som är superduktiga på de här röda. Gimlet Gravels ser ni här på kartan. Yes. Och sen så har man ju lite andra områden som ligger till... Till Awanga på östsidan, med vid vattnet. Så där är det lite lättare sandjordar och där blir det lite mer så där aromatiska vita och lite lättare röda. Men kommer man in på området, om man säger Bridgepaw Triangle som man ser längs floden och sen Gimlet Gravel, så är det ju så att den här floden har under 10 000 år ändrat riktning många, många gånger. Och då blir det så att varje gång floden ändrar riktning så lämnar den ju med, den lämnar ju ifrån sig, om man säger leftovers från näringsrikt, det som har varit näring i vattnet egentligen. Ja, leftovers. Och så flyttar sig floden vidare och då kan man ju börja använda den här marken som då är grus och stenar och som egentligen är så... De har ett väldigt, väldigt tunt ytskikt som man säger topsoil. Och sen är det jättedjupa grusjordar. Så det är egentligen så där man kan tänka, vart annars finns det såna här grusjordar? Ja, det är ju faktiskt i Medoc i Bordeaux. Det är på liknande sätt. Så där älskar ju Cabernet och Cabernet Franc och Merlot. Och, kanske inte Merlot i alla fall, men Cabernet älskar ju att vara där. Men sen är det så att Hawke's Bay har ju också blivit rätt kända för Chardonnay. Och de har ju kanske slagits lite grann med den här utmaningen att Chardonnay i Chablis-stil, den här har bara 13% alkohol. Det här är verkligen så här, man känner att oj, har den mognat till den här rika, generösa frukten? Eller behåller man kanske stilen lite mer åt det här svala, strama, kanske lite örtigare? Och sen är de... galet duktiga på just wild fermentation stil. Så att de är utmanande, de är kaxiga. Det är stilar som gör att man, oj! Ja, men jag såg hur du blev. Alla såg väl bara, oh! Så blev jag liksom. Det var länge sedan jag provade det här vinet. Och så jag minns inte riktigt hur det var. Och provar de ju faktiskt nu. Liksom. Den är superball. Och det är ju så här att det här... Om man jämför med Grey Wacky som då kommer ifrån Marlborough och har, nu sa ju inte jag att den var tropisk utan jag sa att den hade mer utav kanske om man säger mandarin och nektarin och den gula frukten. Den är rikare, den är varmare, den är generösare. Den här liksom slimmar ihop sig och blir mycket stramare. Så att det är total stilskillnad på de här. Ja, de är så olika så att det är liksom... Vi är ju, det är ju natt och dag liksom. Och ändå så, okej, det är långt däremellan, men så långt är det inte. Men det är ju olika öar. Och, men fortfarande är vi på samma sida. Nu tänker jag här, vi är ju på, vad blir det, östkusten va? Östkusten. Är vi på båda sidorna.
Det här är vin med attityd. Mm, verkligen. Mm. Och där är det också den här rökiga tonen som slår igenom. Och när jag säger rökig så menar jag inte liksom negativt bränt på något sätt. Utan när jag säger rökig så menar jag mer den här wild fermentation igen. Som ger det här flintiga, som gör att man får liksom, man sträcker på sig och säger så här, men gud, hur har ni lyckats med det här? Det smakar verkligen högklassigt. Ja, men det är ju så bra kvalitet, så att det är jättekul att veta om någon har köpt det här vinet och provar, för att wow, jag blev superimpad faktiskt. Mm. Som sagt, det var länge sedan jag provade det. Och just det är kul, i den här stramare stilen, man känner att den är mycket mer så där precis. Den har inte det där lite, om man säger, mer kött på benen på det sättet som Grey Wacky. Den visade upp mer textur och mer köttigt. Den här är spikrak. Den här är lite mer attityd. Mm, om man kan gå så. Det är nästan som dig. Du har ju attityd, va? Ska jag ta det där som en komplimang? Ja, det tycker jag. Absolut. Ja. Ja, ska man ta sig någonstans i den här branschen, eller hur? Tänkte jag säga. Skinn på näsan. Framförallt om man är så kort som jag. Eller då hur? Behöver man ännu verkligen 1,54 höga centimeter, många centimeter. Ja. Då behöver man ha lite skinn. Nej, men det här är ett jättekul vin. Verkligen. Church Road 2017. Den här är ändå McDonald's Series. Vad är det för någonting? Det är väl den absolut toppnivån inom rangen. Mm. Så 2017, 2 år yngre ändå än vad vi hade i Grey Wacky. Mm. Så den här tror jag också kommer att utvecklas fantastiskt bra. Verkligen. Den har alla byggstenar på plats. Den här skulle jag vilja prova om 2 år. Alltså när den har 5 år på nacken och se hur den liksom har utvecklats och om den fortfarande har den här attityden eller om den har lugnat ner sig lite. Men jag tycker att jag gillar ju den när den är så här. Mm. Jag tycker den är superball. Men sen är ju också, de har ju så olika, jag skulle inte säga helt olika användningsområden, men de passar ju till olika maträtter och liksom, den här är ju kanske lite tystare, om man nu kan säga så. Den är kaxig men tystare. Ja. Då säger du så här, men nu pratar du emot dig själv. Ja, men alltså Grey Wacky, den var mer öppen, mer generös. Den liksom tar du till dig direkt och bara säger, oh, den har så himla mycket som man bara, charm också. Ja. Den här har ingen charm, utan den är verkligen högklass. Ja. De är högklassiga båda två, men den här är betydligt stramare. Den har lite mer av det här örtiga. Och när jag tänker att är det någonting som är tidigare skördat för att ha och behålla den här tajtheten, så är det ju den här också. Mm. Med Grey Wacky, det kände man på något sätt att där har man inte varit rädd för att frukten verkligen ska bli riktigt mogen. Medan här har man sagt så här, nej men alltså, plockar precis på gränsen till att den kanske hade varit lite kartig, men den är inte det, utan den ligger precis och pendlar på den här magiska gränsen. Så att egentligen kanske det är den här som flörtar lite mer åt Chablis-hållet, om man nu kan jämföra. Jag känner liksom här hur du står och pratar verkligen om mig. Nej. Ett introvert vin med attityd. Ja. Nej, ja, vad härligt. Men om vi då ska gå vidare till en ytterligare Chardonnay. Och det här vet jag ju absolut. Jag blir väldigt förvånad om någon har det här vinet och provar. Varför har jag så mycket fler glas än dig? Jag använder samma hela tiden. Ja, okej. Jag har ett kaos. Jag har ett glaskaos. Men det är så vi gillar det. Kan jag säga. Mm. Men den här hade jag ju i... Är det du vill ha? Mm. Det här vinet hade jag ju i vinkylen hemma också. Och det här vet ju jag. Jag kommer ihåg när jag fick det här vinet blint första gången. Jag har för mig att det var Michel Jamais faktiskt som blindade mig på det här vinet. Jag vet att han alltid gillar den här. Ja, och då var jag ju utan tvekan i Bourgogne. Alltså jag var ingen annanstans. Nej. Det gick inte att vara någon annanstans för mig. Och det här är ju då en herre som du har pratat mycket om. Mm. Men ska jag ta fram kartan först, vart vi är någonstans? Ja, nu är vi långt upp i norr. Nu är vi sådär som man undrar. Och det här är så intressant, för det här området, det ligger ju egentligen, de största problemen de har här är ju fukt, för de har ju hav på båda håll här. Mm. Sen är det så här att
Just den här vingården, Mattes Vineyard. Och Matte är ju då pappan till Michael. Mm. Och när de planterade den här så valde de att plantera den som lyre trellis. Och lyre är ju när man får ut, man säger man separerar ut armarna på rankan så att de får mycket större chans att få luftgenomströmning. Mm. Så att om man tänker sig att om den är uppbunden så här, då är det kanske lite tufft i och med att man har så mycket fuktighet runt omkring. Så om man gör så, då öppnar man upp och då har man möjligheten till att luften passerar och så torkar man upp fukt och så vidare. Mm. Vilket också gör att man får ju väldigt mycket mer solsken om man nu vill det. Mm. Vilket borde egentligen betyda att det här vinet skulle ha en massa tropisk frukt, men det har det ju inte. Det har det verkligen inte. Nej. En sån som Michael då, som har specialiserat sig i att, om man säger Chardonnay, wild fermentation, att få viner med textur, så har jag skulle säga att han har lett utvecklingen på Chardonnay på Nya Zeeland med just den här tekniken. Mm. Sen är det ju så här att området utanför Auckland, det är så här, om man har en vingård på x antal hektar, och sen så börjar folk att knacka på dörren och säga så här, du, vi funderar på om vi skulle kunna tänka oss, skulle vi kunna få köpa den här marken och bygga hus? För att ni kan få så mycket pengar så ni behöver aldrig fundera mer på vad ni ska göra. Mm. Så har de fortfarande sagt nej, vi är inte intresserade. De kom ju från Europa 40-talet och startade upp och planterade de här vingårdarna. Mm. Och det är klart att när det är ett family heritage, det är någonting man har gjort i 60, 70, 80 år, så är det inte så lätt att gå med på och säga så här, okej, ryck upp de här plantorna och bygg hus här. Alltså känslan är ju tuff alltså. Gud, det måste svida i hjärtat om man får den frågan. Och man vet att de miljonerna som man skulle kunna få för det här, för att det är så, städerna växer och de ser att det här är ett fantastiskt ställe att kunna bo på. Ja, för på. Vi är ju väldigt nära Auckland. Ja, vi är jättenära. Det är ju bara någon timme därifrån, inte max 40 minuter. Max 40 minuter, eller hur? Mm. Så det är ju verkligen liksom, nej. Jag ser att några kommenterar här undrar med vinerna. Mm. I evenemanget här som jag har skapat på vin så finns det alla vinerna som man kan få tag på idag, alltså köpa på Systembolaget. Där ligger alla länkade, men sen så ligger ju också då artikelnummer, hittar ni ju här i sändningen, och sen så ligger ju lite överallt, tänkte jag säga. Men jag kan lägga upp en ordentlig lista på vår Facebook-sida sen. Så att man inte missar någonting, för det här är helt fantastiska viner. Mm. Master Wine är ju han också. Är det många vinmakare som är Master Wine? Det är faktiskt en hel del. Det blir fler och fler. Men för hur många är ni idag? Vet ni att den här veckan egentligen, i måndag, så skulle vi ha haft en sån här welcoming committee. Ja. Vi skulle ha varit i London och suttit och applåderat till alla nya som har klarat sig. De fick hemskickat ett diplom och en flaska Bollinger. För de sitter hemma och själva. Det är jätteledsamt. Gud vad tråkigt. Ja, men vi är närmare 400 nu. Nu är ni, ja. Mm. För det var 390-någonting för något år sedan. Ja. Så, Och sen är det ju så här att när jag blev klar 2008, då var det 60 kvinnor ungefär i världen. Och idag så tror jag att vi är uppe på kanske 150. Oj. Så det har gått jättefort. Mm. Och det är väldigt kul att se att det är så många tjejer som faktiskt har blivit Masters of Wine de sista 15 åren. Kul! Mm. Så utvecklingen går verkligen framåt. Mm. Mm. Ja, det här är verkligen, om man får tag på det här vinet så... Mm. Det här är ju nästan ett barnarov. Alltså det här är viner, det är 16. De här vinerna, jag fick prova när jag var hos Michael, viner från, om man säger, början på 90. Och de mognar något så fantastiskt bra. Och sen är det ju det här med skruvkork. Han skulle aldrig, över sin döda kropp, skulle han stoppa en kork i flaskan igen. Ja, en bild från Coomer River också. Ja. Utanför deras vineri. Hade en massa... kanske inte hade flaskbilder därifrån. Det här är ju fantastiskt häftigt. Men ja, som sagt, den här hade jag... i vinkylen och är det någon man ska öppna den med så är det dig. Ja, vad kul. Jättekul. Och speciellt också just det att det är så annorlunda, för det är
man hittar inte någon annanstans just den här lyre trellis. När man får den här rankan som bara suger åt sig massor med sol. Egentligen borde ju, som jag sa, att den borde ha mycket mer tropiskt. Men visst har den mycket gul frukt i sig. Men samtidigt så är den otroligt linjär och, om man säger, vertikal. Man känner att det smakar i lager och på lager på lager. I så många lager så att man är nästan ner och gräver i marken. Den har så otroligt mycket att visa upp det här vinet. Mm. Och som du säger, alltså, nej, 2016 Slim. Är alldeles för ungt av det här vinet. Verkligen. Den här skulle man öppnat längre fram. Men det, nu det var ett bra exempel att få visa upp. Verkligen. Ja, och som sagt, det här kan man ju hitta på restaurang lite då och då. Och det är ju, om man ser priserna igen, okej, det här ligger väl just den. Vad heter det? Mattis Vineyard. Mattis Vineyard. Jag tänkte säga Mates. My mate. Mattis Vineyard. Det ligger på ungefär 450 kronor. Någonting när jag försökt få hitta priserna. För de låg inte ens in hos importören. Jag tror den är helt slut. Mm. Eller annars så finns det på restaurangsortiment. Kan det vara så. Inte ens det, tror jag, just nu. Så är det. Men, ska vi gå vidare på lite rött? Du, jag tror vi är klara med den vita. Allt det vita vi hade. Så nu blir det en himla massa Pinot Noir. Ja. Ska vi ställa upp dem lite? Vi kör dem lite en och en så kan vi prova dem tillsammans sen också. Ni kommer ihåg att vi pratade om det här med att Marlborough försöker att vara everything to everyone. Men att Pinot Noirerna från början när jag var där, och jag bara kände att de var lätta, de var bäriga, de var saftiga. Jättesköna, men långt ifrån så intressanta. Och sen så när man började och inse att, men gud, det är ju Southern Valleys, det är där vi ska hålla oss till när det gäller Pinot Noir. För att Pinot behöver lite lerjordar. Om det blir för mycket stenigt, för mycket grusigt, för mycket sand, det blir ingen struktur. Här har vi den. Där är den. Jag räknade lite på hur många vi hade. Just. Hur många glas behöver jag? Vad kan jag behålla i glaset, tänkte jag på. Och då kan man ju, alltså om man tänker idag så är det ju så att alla, det är så mycket populära viner idag som är quaffable wines, drinkable wines. De är liksom sköna, saftiga, rödbäriga, fruktiga. Och kanske inte så mycket komplexitet, men att det är liksom lätt att tycka om. När jag testade den här, för det är lite kul att det är en harvflaska. Och 89 kronor kommer jag ihåg att den kostar för en harvflaska. Och då kan man ju tänka sig, ja men det är ju ganska mycket pengar när man tänker en hel flaska. Men så fantastiskt kul att hitta en harvflaska med något som är så riktigt, riktigt bra. Och när jag pratade då, tidigare då, om Marlborough, och så är vi då Avatarri som var efter kusten där det är mycket blåsigare och vind, om man säger, jättemycket vind. Då får man Pinot som är mycket mer slim, mycket mer örtig, magrare, men samtidigt jätteintressant utifrån ett blending perspective. Men kanske lite svårare om man nu ska hitta ett komplett vin. Det finns ju, men de är riktigt högklassiga. Det går inte att hitta en Avatarri Pinot Noir som är lite lägre prisklass som är intressant, utan det måste upp på en hög nivå för att skördeuttagen blir så låga och där blir ju också då priserna därefter. Och sen då som vi sa med Wairau, då var de lite lättare, bärigare, flyktigare i stilen, men sällan intressanta. Men sen då Southern Valleys, då är vi uppe på lite höjd. Vi får lite mer, om man säger, lutning. Det blir inte så mycket bördighet i jorden. Men däremot så har man ju möjligheten till att leran i jorden samlar på sig vätska. Vilket gör att det inte blir utsatt för stress. Och stress i röda druvor får man alltid negativa tanniner. Som gör att det blir lite bitterhet. Lite sådär, alltså man känner att det blir lite hårt och lite kantigt. Och inte alltid i balans med frukten. Men i och med att leran finns under ytan så ger det också en väldigt fin struktur. Man får den här tanninerna, man får syran, man får djupet och bredden. Ofta så blir de här lite mer bredaxlade i frukten. Och
också så tycker jag att när man spar dem några år så utvecklar de oerhört mycket positiva egenskaper också. Så att Southern Valleys för mig är outstanding när det gäller i Marlborough för Pinot. Och det är just, om man säger, lite mer altitud och struktur i vinerna. Och St. Clair är ju, kan vi ta dem lite i samma som Villa Maria och Stoneleigh i den volymen? Ja, eller? De är ganska stora och de har varit väldigt duktiga på att vara duktiga i det kommersiella prissegmentet. Mm. Så att de har ju haft varit jätteframgångsrika i Sverige i säkert 15 år. Ja, väldigt mycket. Men det här, alltså provar man de olika pinorna från St. Clair, så, så här, den här bara smack, den här satt som handen i handsken. Det här är, man får liksom ett väldigt intressant vin i en stil som man känner att, whoops, de kan. Mm. En Master Wine-kollega till mig sa när han provade viner från Marlborough, jämförde Pinot med andra regioner, så sa han så här: "This is Margaux of Bordeaux." Och då tänkte jag så här, fasen, han har en poäng där. Mm. För att de är ju mer fragrant, de är lite mer så där att man känner att lite mer parfym och de blir lite så där jordgubbsfruktiga och de blir rätt så graciösa. Men samtidigt då med den här möjligheten till i Southern Valleys där den här kommer ifrån, så har man också möjligheten till att få seriositeten i strukturen. För man känner när man provar den att, whoops, den där var inte bara lätt och flörtig, utan den har verkligen djup. Och så himla roligt att hitta den här kvaliteten i halvflaska. Mm. På liksom fasta sortimentet i massa butiker. Den spöar ju, ursäkta, skiten ur många av väldigt många vinerna i det sortimentet. Nu ska, man ska inte man ska inte prata ner andra områden. Nej, men jag har sista tiden så har jag försökt att prova mig igenom mycket Pinot i ungefärliga prislägen. Och om man tänker så här, många lyfter ju fram Kalifornien som så här fantastisk Pinot-kvalitet, vilket de har i väldigt höga prisklasser. Men om man tittar på det här runt 150 kronor så är inte Kalifornien Pinot riktigt så här stiliga. De är oftast betydligt mer sötfruktiga, kanske till och med lite syltiga. Den här har ingen syltighet. Den här har kanske lite grann utav vad man kan säga då, lite smoky cherry. Mm. Att det är lite körsbär och jordgubb, men en lite sådär rostad, lite lätt bränd ton. Mm. Men det är egentligen bara en skön liten sådär twist som den får i att inte bara vara charmig och fruktig. Mm. Men det finns ingen syltighet, ingen sån här kokt känsla, vilket man väldigt, väldigt ofta får i det här prisläget, kanske runt 120-150 kronor från olika delar av världen. Så många vill ju dricka Pinot, men Pinot kostar så jäkla mycket innan den blir bra från de klassiska områdena. Så att här är det ju väldigt tacksamt med att solen finns, generositeten finns, men just att den har även stil under ytan, att det inte bara är charm i näsan. Det är bra tryck i den här. Ja, det är det. Mm. Men deras, för det här är Block 23, Pioneer. Är det en specifik vingård? Ja, de har ju Pioneer. Olika block så att de delar ju upp sina vingårdslägen efter. Så det här är Southern Valleys som subregion och Master Block, och då har de kallat för 23. Så det är väl egentligen för att... Och det är ändå ganska coolt att få det i liksom, den här prisklassen. För det är ju nästan... Det blir ju som ett single vineyard-tänk. Ja, precis. Mm. För det här priset. Ja. Det är coolt, tycker jag. Vad ska vi ta härnäst då? Jag tror vi går på här. Main Divide. För nu ska vi vidare. Nu ska vi till södra ön. Södra ön är vi på och då är North Canterbury. North Canterbury. Ska vi se vad vi har. Så nu ska vi vid Christchurch ska vi hålla oss. Där är vi. Det här är rätt kort då. Mm. Det är det. Men fel vin. Ja. Den kommer. Precis. Så här är vi i närheten av Christchurch då. Och så har vi Pegasus Bay där. Mm.
Så. Apropå Pegasus Bay så gör ju de fantastisk riesling och det kan man hitta. Jag tror det var årgång 2009 man kan hitta nu, absolut. Eller hur? Yes. Deras riesling. Mm. Den är ju riktigt häftig. Hade jag någon bild från dem också? Vi kan kolla. Nu ska vi se. St. Clair, nu byter vi namn här. Det är... jag har hört ryktas om att andra som kör såna här livesändningar, de har någon som sköter all teknik. Men är det så? Men om ni undrar varför det är så här fram och tillbaka ibland så... Jag sköter det själv. Så har vi min man som sköter kameran. Han är fantastiskt duktig. Men just det här liksom, vilken... Det här är ju, du vet ju det. Ja, det är ju du är boss här. Jag är boss. Så multitalented, multitasking. Multitasking. Ja. Om vi nu tänker oss att vi är kvar nu på södra ön. Men vi är alltså Christchurch på östra sidan. Så det är egentligen, vi är söder om Marlborough. Men vi är fortfarande ganska långt upp på nordöstra sidan. Den här kan ta. Här har vi Canterbury. Ja. Och då är det så kul för att vi pratade ju förut om Martinborough. Mm. Och om man ser på kartan på nordön så står det ju då Martinborough. Och så står det Wairarapa. Mm. Och nu är vi nere i Waipara. Och det här är alltid intressant att tänka sig. Okej, this is confusing. Mm. Wairarapa och Waipara. Men Waipara är alltså ett område som ligger, säg att vi är en timme norr om Christchurch. Mm. Och området heter också då North Canterbury. Mm. Så har de specialiserat sig. Här har de jättestora problem med frost varje år. Så de hyr alltid in helikoptrar och det är inte så billigt att ha helikoptrar som snurrar för att försöka snurra runt luften för att man inte vill ha frosten som lägger sig. För de förlorar 30-40% av sin skörd på grund av frosten, så det är ju jättesynd. Så då hyr man hellre in på våren helikoptrar som snurrar och så rör de runt i den här kalla luften och sen så klarar sig vindrankorna tills nästa frost är på väg att hota. Det som är intressant i det här området är att de har väldigt mycket karksten. Så när vi gått ifrån det här med, vi pratar om grusjordar i Marlborough, vi pratar det här med Southern Valleys med clay soils. Mm. Men nu har vi alltså mycket, mycket mer limestone i jorden. Vi är också havsnära och jättesvalt. Mm. Så det här får lång, lång växtsäsong också. Men jag skulle säga att de har inte riktigt samma dramatiska... Det här med att Marlborough, de får ju så mycket sol. Det får de här också, men inte riktigt på samma sätt. Plus att det är svalare. De har inget skydd ifrån havet. Så att här är riktigt svalklimatsvin. Mm. Och du pratade om Pegasus Bay. Det var faktiskt det första nyzeeländska vinet jag provade i Pinot Noir. Okay. För säg att det kanske var årgång 90, 95-98, någonting sånt. Som jag köpte en flaska i Danmark. Mm. Och det var någon som sa så här. Det här är det bästa vinet från Nya Zeeland. Det var så här, wow. Sen är de duktiga på Riesling. Mm. Och de är jätteduktiga på Chardonnay. Sen har jag provat bland det mest fantastiska Cabernet Franc. Ren från Nya Zeeland. Också därifrån. Så de är också så här. Att de testar så himla mycket och ser. Vad är det vi kan? Vad är det vi är duktiga på? Men... Också Sauvignon Blanc Semillon. En av de bästa Sauvignon Blanc Semillon riktigt är också från Pegasus Bay. Men för det här är Pegasus Bay, ja, eller hur? Men det är deras andra, de har en annan range inom sin familj. Så det här är familjen Donaldson som gör det här. Men i alla fall vinet. Från samma vineri då. Precis. Här kan jag ju då visa en liten bild från Pegasus Bay som är... Gud vad fint det blir när jag håller på att flytta fram. Men så här ser ju det ut i alla fall. Mm. Bild därifrån. Så, tar vi bort den. Fick man se. Så här känner man, jag tycker att bara genom att stoppa näsan i glaset här nu så känner man skillnaden från Marlborough där man får kanske lite mer dramatisk frukt. Mm. Och där har man, det är mer intensitet, mer power. Så är det här, den här är lite tystare. Mm. Man går ner en nivå och så bara känner så här, oops, nu stramar det åt igen. Det här är mer... Man ska säga mindre charm och mer seriöst igen. Så för mig den här blir jag nyfiken på. Mm. Samtidigt så är ju det här en etikettserie som är tänkt att vara mer värde för pengarna om man säger i ett lite lägre prisklass. Nu är ju inte den billig men
Vad kostar det? 179 kronor. Så att det är väl egentligen som man tänker St. Clair dubbelflaska. Mm. Om man säger dubbelharv så ligger vi ungefär i samma läge. Mm. Men det här är lite svartare i frukten. Mm. Den har kanske inte så som St. Clair hade lite mer av den här körsbär och lite jordgubb och lite mer sådär blossom fragrant. Mm. Så den här svartare, mörkare, mer seriös, kanske lite bläckigare. Mm. För de här pengarna så är det riktigt, riktigt bra. Här ser ingen lite syltighet mer en affärsman i kostym än en St. Clair. Mm. Exakt, ja. Men kanske St. Clair hade joggingdojer till kostymen. Den hade joggingdojerna. Ja. Den var lite flörtigare. Ja, den är flörtigare. Och medan den här blir mer kostymnisse. Ja. Men, sen bara så här, men det är inget negativt med det. Den här är superstilig. Alltså, den är en stilig herre i kostym. Absolut. Liksom. Man får jobba lite för att få igång en diskussion här. Ja, men jag tycker den är jätteintressant. För man får verkligen känslan av att hade vi varit i andra områden nu. Om man säger som kanske Chile eller Kalifornien i de här prislägena. Så hade vi fortfarande fått en generösare frukt. Nu är den är bläckig, den är svart, den har även lite av det här animaliska. Nu säger jag inte, man säger så här att man skulle prata animaliskt, det är kanske inte att det är rått kött på det sättet. Men man är lite mer i skogen och lite mer så där multna löv. Och jag får väldigt mycket mer skogstoner här. Mm. Och det här är, alltså, i min värld så blir det här mer komplext, intressant. Ja, det här är superballt. Mm. Men du, om vi ska hoppa vidare till flera Pinot Noir. Mm. Vilken ska vi ta först? Ska vi ta den som har en hälsning eller den här? Ja. Vi tar hälsningen först. Ja, jag tror eller det. Hur? Ja. Och innan vi talar om vad vi provar så ska jag skicka in en hälsning här. Ska vi kommentera att han är mitt uppe i hårt jobb? Ja. När jag såg det här klippet i morse så tänkte jag så här, Mr. Sam, you look very tired. Du är sliten. Jag tror att han är just han nu. Är väldigt, han är mitt uppe i filminspelning. Han berättar om det i klippet också. Ja. Och grejen är att när jag var och besökte Nya Zeeland nere, långt ner i Central Otago på den här vingården som ägs av en stjärna, en riktig stjärna. Mm. Och då är det så här, det finns ju kändisviner och så finns det kändisviner. Men det råkar ju vara så att kändisvin som är på en hög nivå. Satans bra! Det här skulle jag säga är bland de bästa kändisvinerna som man skulle kunna hitta i världen. Ja. För det finns mycket skräp som sägs under kändisnamn, eller hur? Men sen så var det så här att jag satt bredvid honom på lunch och sen så sa han så här: tänk att ni i Sverige, ni tittar fortfarande på just det här. Så nu måste du visa klippet. Japp, nu. Hey Sverige. I'm Sam Neill and I'm Pinewood Studios. We're shooting the sixth of the Jurassic films. The first one I made in 1993, which was the year that I planted my first Pinot Noir grapes. And we're at Pinewood, where I don't know, nearly 40 years ago or something, we filmed Ivanhoe, which you've been very graceful about watching for something like 40 years, every New Year's Day. So this is a bit of an anniversary, and I'm very happy to say that at last, after so many requests from so many of you to see my wine, to taste my wine, we're able to announce that it's on the boat. We're going to be releasing it in Sweden, and it's on the way. My organic two paddocks Pinot Noir, and I'm absolutely sure you're going to love it. It's been a long time coming, but it's on the way. Our friends from the Wine Affair will be releasing it. Hopefully it'll be there for New Year's Day. So it'll be pizza and two paddocks Pinot Noir on New Year's Day. But if it's not there, then it'll be there in 2021. So all the best and cheers
from the Jurassic set. Bye. Det här är helt underbart. Ja, tänk att vi lyckades få en hälsning från honom. Ja, det är bra. Det är så roligt. Ja. Helt fantastiskt faktiskt. Och det är så här att när jag var där hos dem så tänkte jag så här att oj, det är ju, tänk vilken grej att kunna få Sam Neill att få komma hit och göra en presentation av sina viner samtidigt som de lanseras. Mm. Och att kunna få också skratta lite grann åt det här med Ivanhoe. För hur den är, jag måste säga att jag kan nog många repliker i den filmen utan till. För jag har varit en av de här trogna fantasterna. Men jag tyckte han var rätt elak i den filmen. Så jag tyckte aldrig om honom där. Men sen är det så att han sa också nu, hörde vi att han sa My Organic Two Paddocks. Och Two Paddocks heter alltså vingården. Sen är de en av väldigt, väldigt få som har ett vingårdsläge i ett område längst i Central Otago, den mest sydligaste delen, så heter det Alexandra. Och Alexandra, där är jättesvårt för druvorna att mogna, för de har ju ännu tuffare med, om man säger, längden på växtsäsongen. Mm. Så jag har varit och sett det här lilla vingårdsläget och det är otroligt utsatt. Men vilka häftiga druvor. Längst ner Alexander där. Yes. Så jag har... om man var så att man såg min lilla start eller filmklippet i början då, så är det en anka i början också. Nu ska vi se vart jag har den bilden någonstans. Men han är ju så himla... Nu vet jag att den här fantastiska ankan har ju... Det här är ju hans djur. Ja. Men tyvärr har den här gått bort, vet jag. Nyligen. Men den här är också... Grisen, det här kompisen. Är ju, ja. Hans, nu kommer jag ju tyvärr inte ihåg vad de heter. Men jag vet att om man är inne på Sams personliga Instagram lite grann. Då dyker de här de upp dyker lite upp, då. Ja. Och sen har jag faktiskt en bild från Alexandra. Mm. Där också när vi körde därifrån. Och det är så här, ju sydligare man kommer ner här nu då, så blir ju, det blir ju kortare och kortare dagar och utmaningen för druvorna att mogna är jättestor. Men det som jag hittar när jag kommer ner i söder, det är att det blir så vilda karaktärer. Mm. Och när jag säger vild så blir det också, det växer ju mycket vilda örter, mycket timjan, rosmarin, det massor. Alla de här kullarna runt om har vilda örter. Så när man kliver ur bilen och går omkring i vingården så känner man att det doftar i luften utav de här vilda örterna. Mm. Och jag måste säga att om man nu kan tänka sig så här, om det brinner någonstans, då får man eldsvåde karaktär i druvorna för att det sätter sig i skinnet eller skadet. Om man tänker sig att det finns i luften massor med örter, det är inte så konstigt att det sätter sig också i skadet på druvorna. Så att det här är ett vin, nu är inte det här bara från Alexandra, utan de har ju tre olika vingårdslägen när de har blandat fram. Men i det här att ett vin kan verkligen ha den här doften utav vilda örter, det är rätt coolt. Jag vet också att... köttig, väldigt köttig. Som Sam sa så är det ju här, det här vinet är ju faktiskt på båten på väg till Sverige nu. Mm. Och det här släpps förhoppningsvis då i januari. Tanken var lansering i december men är på båten nu. Det här släpps, men även det här vinet, The Fusilier. Mm. Det här är ju därifrån, eller... Så de här två vinerna är de som släpps på Systembolaget, vet jag. Mm. Och då är det beställningssortimentet, eller hur? Ja, men det är väl BS först till en början. Och förhoppningsvis kanske lite tillfälliga lanseringar. Men så de här vinerna kommer ju sen. Gris, åh vad härligt, vad bra. Nu fick jag namn på grisen här. Angelica hette hon. Oh. Eller han, just det. Det var ju det som var så roligt. För grisen, det är en han, är jag ganska säker på. Rätta mig om jag har fel. Eller nej, jo. Nej, jag kommer faktiskt inte ihåg. Ställa, jag behöver hjälp här. Var det hon eller han? Anka var en han, vet jag i alla fall. Och grisen heter då Angelica. Mm. Så var det. Bra. Mm. Då fick vi det omklarat. Ja. Viktigt här. Ja, det här, hur den är så tänker jag så här. Central Otago har ju alltid varit lite sådär, Nya Zeeland Central Otago. De har varit duktiga marketeers. De har verkligen lyckats och satt Central Otago och Nya Zeelands Pinot på kartan. Mm. Sen om, nu säger jag hela tiden så säger jag så här, men så där för en 10-15 år sedan. Ja. För så här är det. Att från säg 15 år tillbaka, då var det väldigt mycket nyplanteringar, säg 20. Mm. Nu börjar de här rankerna hitta fotfästet. De har, från början så var det så att Central Otago var bläcksvart i färgen.
vi ser här, det är inte alls på samma sätt. Det såg mer ut som mörka syra på den tiden. Och det räcker att gå tillbaka 10 år så vet man att Central Otago var alltid jättemörka i färgen. Jättemycket koncentration. Det hade nästan alltid en liten karaktär utav vaniljsocker knäckigt. För man visste att okej, okay, mycket sor, mycket mognad och sen använde de rätt mycket ek. Så det var ungefär som att de ville hjälpa druvorna och vinet till att bli större än vad det egentligen var. Mm. Det här, det första jag tänker på när jag stoppar ner näsan, det är ju så här, oj vad örtig den är. Vad köttig den är. Mm. Den har liksom, den har verkligen det där animaliska på ett väldigt rent och snyggt sätt. Men också att jag känner att det finns inte det där knäckiga druvsocker eller vaniljsockerkaraktären. Mm. Och det har inte knäckig, väldigt sormogen frukt, utan den här är ju lätt och aromatisk. Mm. Men samtidigt så har den väldigt mycket djup, men på ett sånt där fragrant sätt. Den är lite mer parfymerad än vad man förväntar sig. För tänker jag Central Otago benchmark, så är det fortfarande så att många förknippar med mörka, mörka, riktigt fruktstinna svarta viner. Det här är inte det. Får jag utse Two Paddocks till världens bästa kändisvin? Ja, tycker jag. Ja, det har jag också gjort. Det har du också gjort. Ja. Och det är så här att vinmakarna idag börjar och se att Central Otago och Pinot har börjat satt sig. Mm. Det har rotat sig. Åldern på vinrankerna gör ju att det här, man pratar alltid kloner. Mm. Det finns ju då massor med olika Pinot-kloner. Och en av de här klonerna som används en hel del i Nya Zeeland, den kallas för The Able Clone eller The Gumboot Clone. Och då var det ju så att det var någon som tog med sig från någon av de mest kända vingårdarna i Bourgogne, så tog de med sig i stöveln, stoppade de ner en stickling utav den här. Just det. De hade klippt och sagt okej, stoppa den i stöveln. Den råkade hamna hos tulltjänstemannen när de tog sig in i Nya Zeeland. Men till slut, han var godhjärtad och sa så här, okej, vi ska hjälpa er. Jag tror det var från Latache faktiskt. Oj. Men, ja. Och då kallar de den för Abel, för han, tulltjänstemannen hette tydligen Abel. Mm. Så han var den snälla mannen. Så har de alltså planterat, eller ja, om man säger propagerat upp den här klonen. Och den ger väldigt mycket av den här karaktären som blir lite mer så där skog och animalisk och mer komplex. Sen är det så att med de här, att man pratar olika kloner, så brukar man säga då att ja, men den klonen har mer stil utav det och den är druvigare eller mer rödfruktig och den är mer seriös och den har mer utav skogen. Och den. Men med åldern på vinrankerna så är det faktiskt så att de här suddas ut, de här gränserna mellan klonerna. Så att då tycker man inte att det är faktiskt ens är värt att prata om vilka kloner. För att åldern på stockarna har börjat att ge resultat i att platsen kommuniceras bättre. Ja, vad häftigt. Ska vi prova båda eller ska vi bara köra den här? Vill du prova båda? Ja, vi kan ta båda tycker jag. Ja. Har vi en där. Vi är kvar i Central Otago helt enkelt. Vi stannar kvar i Central Otago. Ja. Och vi fortsätter med vår vän Paul. Ja. Nu ska vi se. Så, då har vi Rocky. Den här är det som har Rocky. Det här vinet fanns ju då, det ena vinet fanns ju att få tag på för några stycken. Eller ja, den fanns i några butiker i alla fall. Home Vineyard. Yes. Och den andra släpps ju nu i december då i samband, eller jag kommer inte ihåg om det var, vad i december? Rieslingen släpps i december. Nu har jag inte jag vet att, men Home Vineyard fanns släpptes i tillfälligt sortiment förut. Ja, precis. Och Rocky Point kommer ju snart också. Mm. Och då är det så här, då är det tillbaka till Paul som då har jobbat i Alsace, men också måste vi ju säga, för nu är vi ju inne på Pinot. Comte Georges de Beaujolais i Chambol. Mm. Så han har alltså gjort dessutom då en joint venture skulle jag säga med vinmakaren François Millet som jobbar då för Georges de Beaujolais. Och han har lärt sig så otroligt mycket utav François. Han, när han kom dit och började jobba för honom så var det så här,
Nej, men vi måste extrahera mer, tänkte Paul. Mm. Nej, säger François. Här extraheras inte, för vi har så mycket tanniner naturligt. Så att vi gör en punchdown per hela jäsningsprocess. Och Paul tyckte det lät jättekonstigt. Men om vi tänker oss att vi är nu i Bendigo. Vi tar fram det här vinet som du pratade om. Ja, Antipodes. Och om man nu tänker så här, om man nu befinner sig i ett område som Bendigo som har alltså så jäkla mycket berggrund som är nästan upp till ytan. I vissa ställen på vingården så ser man kommer berggrunden upp. De har så mycket kraftfulla tanniner. Så att hans utmaning hela tiden på Prophet's Rock har ju varit att på något sätt tona ner strukturen. För det har varit nästan våldsamt strävt. Mm. Och när han då säger så här, jag lärde mig av François att inte extrahera. Så har han alltså använt sig av en vattenkanna. Så han vattnar alltså den här kappen eller själva hatten med gäst... när det jäser, och så alla skal som kommer upp till ytan. Så om man trycker ner och trycker ner och trycker ner, då får man ut ännu mer extraktion och man får jättemycket tannin. Det är som en tepåse, exakt, om man enkelt beskriver det. Och i det här läget då så säger han så här, okej, då bara vattnar jag. Mm. Så han vattnar med vattenkanna så att det bara håller sig fuktigt, att inte det blir negativa karaktärer. Men han vattnar inte med vatten såklart. Nej, han vattnar med vinet, med musten. Och grejen är, en nedtryckning av skalmassan under hela jäsningsprocessen. That's it. Sen behöver han inte göra mer. Med vattenkanna. Och ändå så ser man ju att färgen, den är ju inte alls på det här sättet som jag pratade om, att när man längre tillbaka såg en Pinot Noir från Central Otago så var den så bläckig och så koncentrerad så att man undrar, herregud, vad ska det här bli? Men det är stor skillnad från Two Paddocks i färgen på. Absolut. Och sen är det så här, den här Rocky Point, det visar ju själva stenen på etiketten. Mm. Och man får känslan av att det här är ett vin som på något sätt har värkt ut ur jordberggrunden. Mm. Och när man provar det här vinet så får man alltid den känslan att den är stenigast utav dem allihop. Så det är ungefär som att den har fötts ut ur den stenen som man har på framsidan. Otroligt mineralig och stenig och rå. Ja, cool. Det är den verkligen. Den är jättecool. Och samtidigt så har den här lite mer utav det här rosen, blommig, charmig. Jag måste bara inflika där, för mitt första minne av att ha testat Prophet's Rock, jag hade inte provat det här, jag hade ju provat det innan jag var på Nya Zeeland, och det var ju faktiskt när du höll en masterclass på Operakällan, eller på Operatrassen. Mm. För då hade ju du med det här vinet, nu ska vi se här vart jag lämnar mig. Då hade du med det här vinet. Yes. Och det var ju en sån aha-upplevelse när det kom till. Så att liksom, när jag skulle åka till Nya Zeeland, då var ju typ det viktigaste besöket för mig, det var ju att träffa Paul. Ja, och det tog ett tag tills han svarade. Ja. Men när jag till slut fick tag på honom, då var han ju liksom, ja, kom! Ja. Därav den här bilden som jag hade förut, ska se vart jag hade den någonstans, som jag la in. Det var ju liksom här. Så här var det när vi såg. Ja. Så att jag var ju så himla glad när jag fick besöka honom. Och han gör ju jättemycket roliga olika typer av viner. Och även var det någon grappaliknande grej jag fick prova. Aha, Men jag vet att han höll på och byggde ett nytt vineri då också. Mm. Det är klart. Det är klart. Men om man jämför de här två så kan man ju säga att Rocky Point känns ju som den som är mer... Den är mer floral, den är lite mer lättsam, samtidigt som den har det här otroligt steniga. Så jag känner det när man försöker att klämma ut någonting ur en sten, så har man faktiskt hittat den karaktären här. Samtidigt som den är så floral och så skön i sin stil. Nej, mycket mer tajt och hög syra. Den är rätt kaxig. Prophet's Rock Home Vineyard som släpptes nu under
i slutet på sommaren tror jag det var. Mm. Det är ett rätt, alltså 399 kronor. Mm, jag försöker se här vad Rocky Point ska kosta också. Och det är 299 kommer den kosta också. Nu kommer den kosta. Ja. Hade jag där. Mm. När den kommer. Och den lanseras ju också, Rocky Point lanseras samtidigt som Rieslingen sen. Mm. Alltså Prophet's Rock för mig, när jag valde viner då till den masterclassen du var på, och det var nog kanske 4 år sedan, då bad jag Paul speciellt skicka den där cuvée Antipodes. Och Antipodes är ju egentligen, alltså vi pratar mot andra sidan jordklotet. Mm. Och då är det ju han och François, så att man har alltså Chambon Musigny i vänsterhanden, och så har man Paul Pujol i Central Otago då på högerhanden. Och sen har de här två masterminds tillsammans skapat det vinet. Grejen är att Prophet's Rock som vingård också, när man är uppe, den ligger ju då som vi sa i Bendigo. Och väldigt ensamt, det är få producenter i Bendigo. Det är Quartz Reef och så är det Prophet's Rock. Och de här två jobbar ju, om man säger Quartz Reef jobbar biodynamiskt. Mm. Officiellt gör inte Prophet's Rock det, men de jobbar ju väldigt, väldigt nära naturen, allting. Koncentrationen här är jättestor. Man känner att vinet är fullpackat, tätt. Finns ingenting som saknas någonstans. Det finns liksom inga luftbubblor någonstans som visar att det är någonting som saknas. Den har väldigt mycket viol, den har rosor, den har liksom både parfymen, men den har också djupet, det här svarta, den mörka seriositeten. Och samtidigt så finns det liksom en sån här liten lavendel eller du vet, liten timjan touch som ligger i frukten. Jag ställer fram Rieslingen där bredvid också, så då har vi hela familjen. Hela familjen från Prophet's Rock och Rieslingen och Rocky Point och släpps alltså 15 december i tillfälligt sortiment. Så det är ju löp och köp, tänkte jag säga. Ja. Kanske man inte får stå och uppmana så här, men tänk. Men fantastiskt häftiga viner alltså. Mm. Just det här att slänga in ett sånt här vin i en flight med riktigt högklassiga Pinot Noirer från övriga världen, inklusive Bourgogne. Mm. Alltså, man får betala mycket, mycket, mycket mer för adressen. Mm. Som vi vet att Bourgogne har slagit hård i taket med priserna totalt. Det här är också, det är inget billigt vin, men jäkla vad mycket vin för pengarna. Det är 399 kostar den. Och cuvée Antipod, den släpps ju också. Den är 899 har jag för mig att den ligger på. Och där får vi mycket vin för pengarna. Det är ju liksom, där snackar vi ju, alltså motsvarande Bourgogne i mitt huvud typ. Och är vi uppe på 2500 spänn. Mm. Jag vet inte, men där omkring liksom. Utan tvekan. Sen är det här med tanninkvalitet. Mm. Alltså när man känner att det finns, det är mängder av tannin. Mm. Som är små, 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 pulvriga, intensiva, de ligger och hela tiden jäckar och vill ha uppmärksamhet. Men samtidigt så finns det litet silkeshölje runt varje liten tanninmolekyl, som man bara känner att de finns där, de är övertydliga, men samtidigt någon har liksom varit med och polerat och sagt att nej, men du ska inte ta över handen, du ska bara ligga där som ryggraden och ge den här strukturen. Långlivat som bara den. Fantastiskt vin. Ja, det här är häftigt alltså. Madeleine, vi har babblat på i nästan 2 timmar. Eller typ 2 timmar nu tror jag. Igen. Igen, vi klarade det den här gången också. Ja. Och det är ju för mig är det som att stå här och ha en privat masterclass. Det är så himla häftigt. Jag bara står här och tar in och bara säger ja, jag lyssnar på allting. Jag bara, om det är någon som har någon fråga nu till Madeleine, passa på att skriv, jag ger er någon minut och bara få in, så ska vi se om vi har någon fråga. Ja, här är Klara på hugget här och informerar också att Antipod släpps webblansering. 36 flaskor fick Sverige. 36? Ja. Wow! Ja. Ska du köpa alla eller ska jag göra det? Ja. Webblanseringar brukar vara så att man får köpa typ en eller två flaskor också. Mm. Det brukar vara så här begränsat. Men de är ju verkligen häftigt vin alltså.
Vi får i alla fall alldeles underbart får vi som kommentar. Så det är härligt, det är väl bra betyg. Ja. Och jag kan inte liksom påminna tillräckligt ofta om vilket privilegium det är för gemene man att få lyssna på dig så här. Vad söt du är. Ja, men du pratar ju oftast för branschmänniskor annars. Mm. Inte sån här typ av provningar. Nej, men så det är väldigt kul att få vara nära verkligheten. Inte bara i branschen. Det är ju kul att få vara med på en... Vilken härlig provning. Fantastiskt att höra beskrivningarna på vinerna. Ja, ni få kan beskriva vin som Madeleine. Ska vi säga tusen tack för ikväll. Tack för att du var med ännu en gång. Nu har vi klart av tre. Tre världsdelar, höll jag på att säga. Inte riktigt, men... Vi har kört Sydamerika, Sydafrika, Nya Zeeland har vi kört nu. Mm. Är det så att man har missat Sydafrika eller Sydamerika så ligger de på YouTube och går att se. Jag vet att flera gäng har samlats. Nu ska man inte träffa gäng just nu. Men jag vet att flera liksom har sett samlats i efterhand. Mm. 12 person såg vår Sydafrika-provning för typ 2 veckor sedan. Wow, kul. Och den gjorde vi i början på september. Ja. Så det är väl gott betyg. Det är bra. Och vi ser om vi kanske lyckas få in, är det, vad har vi kvar på södra halvklotet? Australien. Australien finns ju kvar också. Mm. Vi får se vad vi hittar på. Exakt. Tusen tack för ikväll. Tack för alla som tittade. Det var många som var med oss och många som var med i hela 2 timmar. Fantastiskt. Tack för idag. Tack så mycket. Hej.